Ja, Honny. Mm. Hej på det. Hej på det. Trevligt att vara här igen. Ja, mycket trevligt faktiskt. Det blir så avspänd stämning då. Ja, jag känner mig inte gudstressad. Nej. Nej. Och händer det något i världen? Lite grann. Lite i alla fall. Samtidigt, men det är lite lustigt nu, för samtidigt som det händer himla mycket så händer det egentligen väldigt lite. För det är samma hela. Ja, det är olika vinklar. Ja, visst. Ja. Ja, kära vänner, ny vecka. Dramatiken låter nog inte vänta på sig så länge. Stockholmsbörsen faller fritt. Och ett och annat avslöjande kommer idag också. Vi skriver den 9 i 5 2022. Nådens år 2022. Och då, min sanning, mina vänner, då är det dags för ett måndagsmys. Ja. Ja, som vanligt. Stort tack för allt ni gör. Och det går ju väldigt mycket bättre för varje dag som går. Ja. Oh, ja. Det är ju helt fantastiskt. Mm. Och som sagt, ett stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Ett stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ett stort tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och som alltid, den här sviten med poddar. Ja. På engelska. Deepstate.se. Ja. Jävla cool adress alltså. Ja. Tänk att han Free var People's för oss. Movement på YouTube. Ja. Jaha, vad börjar vi med då? Vi tar och läser lite. Vi kan börja med lite högläsning, ja. Den här välkända boken. Ja. Det finns en artikel här skriven den 27/7/1940. Av en Ernst F. Ahlström i Aftontidningen. Jag ska läsa den, för den är fan lite intressant. Mm. Rubriken är: det finns också amerikanska krigsförbrytare. Amerikanska finansmagnater understödde Hitler. Internationella kommissioner med högtidliga herrar upprättar meterlånga listor med krigsförbrytare som vad tiden lider ska rannsakas och näpsas. Men en grupp, en mycket mäktig grupp, som ovedersägligen bär sin mycket dryga andel i det som skett, hör man ej nämnas i detta sammanhang. Denna grupp är de amerikanska finansmän som under åren 1929-1933 bidrog till nazistpartiets finansiering med avsevärda belopp. I sin bok Tre samtal med Hitler, publicerad 1933, avslöjar Sidney Warburg, ett namn ni känner igen, Warburg alltså, några skrämmande detaljer av spelet bakom kulisserna bland storfinansens främsta. Som förbindelseman besökte han Hitler 3 gånger under åren 29-33. Sammanlagt har amerikanska finansmän under åren 1929-1933 med presidenterna för Federal Reserve Banks 5 stora privatbanker samt Rockefeller Junior och Mr. Glean i spetsen alltså utbetalat ett belopp på 32 miljoner amerikanska dollar. Ungefär 134,4 miljoner svenska kronor. Och det är ju 70 år sedan då. Ja, det är så. Mm. I understöd till Hitler och hans rörelse. De satsade 12 miljoner dollar för att vinna tillbaka 85 miljarder, eller rättare sagt ränteinkomsten av 85 miljarder dollar. Mm. Om de lyckas är en annan fråga. Säkert är att deras affärer under åren före och under kriget blomstrat som aldrig tillförne. Säkert har de hållit sig skadelösa. Säkert är också att de som sådde vind och lät folket skörda storm hänsynslöst ska kräva en rundlig andel av bytet vid den stundande fredsuppgörelsen. Sidney Warburg har med sitt ärliga vittnesbörd, som utan tvivel blottställt honom för de mäktigas hämnd och utestängt honom från den krets där han enligt sin uppfostran fortfarande hör hemma, djärvt lyft undan en flik av den ogenomträngliga slöja som skyler den så prisade privata företagsamhetens allra heligaste domänen. Bilden är skrämmande och det är lätt att vara efterklok. Mänskligheten hade kanske besparats mycket lidande om privata finansmagnater ej hade haft så stora möjligheter att hemligen ingripa i händelseförloppet. Vilken jävla tur att de inte har det längre. Ja.
Det fixade ju Truman med sina antitrustlag, jag vet inte. Tog han hand om. Bra kille. Förärligt det där. Mycket med det. Sen ska jag väl säga att alltså efter att ha läst den här, så jag googlar lite grann på, det, på den här boken då. Alltså det finns ingen som heter Sidney Warburg, utan det är en pseudonym. Han var nog så förnuftig så att han skrev den här pseudonym. Men så lite grann va. Och det finns en Wikipedia. Men anslaget i Warburg in i det här, det är ju liksom en ganska... Det var det, ja. Och det finns en Wikipedia-artikel om det, bara googla det. Och så, alltså, det som är fascinerande med den, det är liksom att de säger inte så mycket om vad som faktiskt står, utan det handlar med vi vet inte vem som har skrivit det. Så jävla hjärndött. Så är det. Ja, vi kör väl igång lite. Vi kan väl konstatera att det är inte mycket nytt under solen. De åkte inte fast den gången, men den här gången ska de jävlar. Nu är det kört. Precis. Nu ska de fan. Nu. Jaha. Och vi kan väl börja lite i USA då. Och det blir ju bara bättre för den djupa staten naturligtvis hela tiden. Och så vi måste slänga ner i golvet med dunken. Det satt där. Ja, och det blir bara bättre i alla fall för den djupa staten nu. Det är, ja. Oh, ja. Nu kommer de undan med allting här alltså. Och de svenska journalisterna, eller hornalisterna kanske vi ska säga. De prostituerade. Ja, de tiger som muren alltså. De tiger som har betalt. När Perkins Coy är tvungna att lämna ut all kommunikation med DNC och Hillary Clinton och så vidare. När de har hävdat då att det är sån här klientsekretess. Ja, båda delarna alltså. De har inga, inte, de har, Nej, det är ju klassiskt fall utav att försöka behålla kakan och äta den samtidigt. Ja. Det går inte, de måste välja. Men nu är det snart slut med det skulle jag säga. Och det är naturligtvis, det är ju inte så bra den här veckan alltså. För djupa staten, nej. Och i lördags blev det ännu tokigare där med de där konstiga murlåsningarna liksom. Just. Ja, faktiskt, vad ska man säga? Och man kan säga som en äkta svensk kognitivt formaterad människa faktiskt. Man kan köra defaitism-tricket och bara säga att lägg ner, bara glöm det, gå vidare. Vi kan väl säga att alla med den inställningen kommer att bli hyfsat jävla besvikna här nu det här året. Man kan nästan se att i och med att de håller på så där och sprattlar på sitt sätt, alltså då nästan sätter de lite ris åt egen rygg, va? Ja, det kan man absolut säga. Men att förneka verkligheten, det går bara så länge. Jaha, det är sant i alla fall att de här vote-utredarna som har gjort det här, de här Catherine Engelbrecht och Greg Phillips, har identifierat över 2000 valsedelsmugglare alltså i de här vågmästarstaterna då, som deponerade hundratusentals valsedlar i valurnor under valet 2020. Systemet med valsedlar gav tillräckligt med röstsedlar för att stjäla valet till förmån för Joe Biden. Alltså de här fem swing statesen alltså, i sig bara alltså, allt annat oräknat. Och vi var ju förutseende nog att säga från början att de har fuskat på alla sätt de kan alltså. Och några till. Och några man ens kan fuska på, de gjorde det ändå. Ja, visst alltså. Enligt bevisen som diskuteras i filmen, om man bara räknar in mule-valsedlarna, de här åsnevalsedlarna, så vann Trump med 305 elektorsröster. Alltså det räknar inte ens med allt annat bedrägeri som inträffade under valet. Alltså. Som de mystiska valsedlarna klockan 3 på morgonen, eller tvivelaktiga maskiner. Det finns filmer nu på det står folk där de försöker trycka in så många valsedlar i de här postlådorna liksom, så det trillar ut. Helt värdelöst alltså. Filmen diskuterar de demokratkopplade valstugorna då, eller valplatserna då, men nämner inga namn eller platser. Man har ju bara gjort det här rent och så fastställt vilka de här mulåsne lirarna är då, via deras biltelefoner då, och hur det här har gått till. Och där får man ju som svensk omedelbart associationerna till Uppdrag gransknings påtvingade avslöjande om Uzbekistan och Gulnara Karimova. Där framgick man all önskvärd tydlighet att man visste precis allt ifrån vad vederbörande hade ätit till frukost, jag vet inte vad. Och det var ju, blev ju rätt stort det där alltså. Överallt utom i Sverige. Ja,
igår kväll i alla fall så meddelade Catherine Engelbrecht och Greg Phillips att de kommer släppa alla adresser till de här valsedelshanteringsplatserna då och se efter att demokraterna slingrar sig. Och i filmtexterna beskriver utredningsteamet vad som kommer härnäst. Om man klickar på sina QR-koder så ser man vad som kommer härnäst. Och som sagt, de kommer släppa all information på det så alla kan titta på det här. Och så mycket värre än så blir det väl inte? Nej, inte för den djupa staten. Nej. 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 Så är det. Och, här... och det är enda vägen nu, det här. Transparens. Mm. Finns inga annat. Nej. Bästa jävla medicinen mot dåligt beteende. Ja. Transparens. Och de svenska medierna är lite tysta om det här. De är inte så jävla transparenta. Jag menar, det blir svårt för underlivsporslinet om han är bara resident. Mm. Det blir hela militärtricket här blir lite tokigt. Det mesta blir tokigt då. Men man kan ju säga att det är en rejäl stingoperation. Det kan man lugnt säga, ja. Den har hållit på en stund alltså. Ja. Mm. De man kan... har så att säga spelat in eller avlyssnat och tagit data på på kan... allting som... Ja. Man kan nog säga så att när Sovjetunionen bröt ihop 91 så visste det fanns människor där som... Visst, djupa staten tänkte sig en utvecklingslinje. Mm. Men det fanns människor redan då som tänkte sig en helt annan utvecklingslinje. Det gjorde det. Och de tänkte bättre och längre tydligen. Ja, de gjorde det. Ja. De gjorde men det har fan vilka jävla beslut. Det har kostat människoliv. Men det kostar mer människoliv och inte gör. Alltså. Ja, det är ju så. Ja, fy fan. Och sen tar vi upp den här Donnan Sarnecki där va? Och lite grann så antivaxgrupper sprider rysk desinformation har man kommit fram till på SVT då. Så har man en madame Polak Sarnecki där som är kompis med en lirare som heter Marcus Admund Funk. Mm. Ja, sådär och då. Som har gjort det här inlägget på SVT. De verkar liksom köra ihop jämt de där. Ja, de verkar känna varandra. De syns lite både här och var. Och ja, och de syns även när de inte vill bli sedda. Ja, just det. Och inte blir uppringda heller. Då, nej. Och när de blir det och det kommer frågor om vad gjorde ni där egentligen med kameror och grejer så nej då vill det inte säga att det är det ingen transparens. Men i alla fall är det ju klart då varför det här sambandet finns alltså med antivaxgrupper och rysk desinformation och den som begriper sig på liksom hur det sambandet ser ut varför antihälsomänniskor alltså håller på med rysk desinformation det är ju naturligtvis den som är bäst skickad att sköta sådana bedömningar och det måste ju vara han Jerzy Sarnecki va? Han är kriminolog. Mm. Han måste ju vara den som kan avgöra bäst vilka det är som liksom han är expert på det här. Det liksom hemfaller åt den här typen av böjelser. Mm. Och hon, eftersom han har uppfostrat den här donnan här nu då, så då kan man ju tänka sig att det liksom ligger lite grann så här släktligt. Alltså skarpsinn i det där. Ja, alltså det är ju som så här. Ja, men alltså det är ju liksom inte bara DNA och utseende sån där som är, alltså beteenden alltså också. Ja, lite grann faktiskt. Ja, det där med fenotyperna alltså. Ja, visst. Som faktiskt påverkar kommande genotyperna alltså då. Mm. Så. Ja, men då är det förklart att hon är en expert på det. Och sen är ju på FOI också. Ja. Hon är ju som flera såna här fjädrar i sin hatt. Alltså det stränga på sin lyra här. Och hon börjar ju figurera en del i medier och så. Ja. Ja. Folkhälsoinstitutet är ju också annat kanske ska ha dit sen då. Ja, vem vet. Nej, jag vet inte. Okay. Du är en annan snubbe. Key Bono där. Mm. Ja, han har varit i Zelenskys hemtrakter i Kiev och lirar inom tunnelbanan. Mm. Jag vet inte vad vi ska säga om Bono. Nej, det är väl... Jag menar, det är någon som tror att Bono är bra så liksom, ja men... Men då får ni kör en liten googling. Googla hans namn ihop med Soros liksom, och se vad som händer. Ja, men lite så va. Ja. Det är väl ungefär så. Men med det sagt så måste jag ändå säga att The Joshua Tree är och förblir en fruktansvärt bra skiva alltså. Det var det här. Ja. Men, ja, vi tog en sån här lite kamouflagefärgad bild idag. Så skrev vi så här att eftersom atomvapnet saknar all militär mening, alltså det finns ingen... Ja, enligt militärerna själva. Ja. Men och alltså, de borde ju veta. Ja, det borde de. Ja. De här är ju lite politiska då kanske. De blir ju det. Alltså, men så här att eftersom atomvapnet saknar all militär mening, då, eller enligt då, Försvarshögskolan, alltså, så är det alltså ett rent politiskt vapen. Det ja, visst.
Man kan lämna så. Och då är det något ljushuvud som kommer på då här att man kan använda det på eget territorium. Brända jordens taktik. Och det blir ju liksom, vi snackar om 2500 miljoner år. Ja, något sånt där liksom. Mm. Ja, men sådana där. Jo, det finns ju alltid den liksom att ska jag förlora hela världen med mig, va? Men, alltså, det är liksom ingen, det är ingen militär princip det där. Ja, jag vet inte. Elon Musk, han har i alla fall kört in Starlink i Ukraina och det är bra för då blir det informationsrörlighet där helt enkelt. Ja så. Det är bra. Kan jag säga. Faktiskt. Ja, och de här minikärnkraftverken då, de kommer ju nu alltså. Man har då en idé om man ska runda lagen, när vi kommer tillbaka till det lite grann där, och runda lagen. Ja, det var det där är en ganska fantastisk... Man skriver ju egentligen lagarna för att de ska kunna runda. Ja, men så ungefär. Ja. Det är en helt jävla fantastisk rubrik i svensk media. Alltså, här rundar vi lagen. Vad fan ska du då med lagen till? Ja, nej, jag vet inte. Är den bara till som ett jävla rundningsmärke? Är det vad de säger då, eller? Man kan ju lika skita innan helt och hållet, eller? Ja. Här har vi en till nalle då. Han heter Valros. Ja, och han sa en gång till så här: finanssektorn handlar om att flytta pengar från 80% av mänskligheten som är finansiella idioter till de 20% som har idéer. Och det här var när han var på Nordea då, jag vet inte liksom... Ja, alltså på ett sätt så... Fast det var bra visst, sagt. Man kan hålla med han som så sett alltså. Å andra sidan, varför är 80% av mänskligheten finansiella idioter? Ja, det kan man fråga sig. Det kan man fråga sig, men det gör tydligen det kan, det kan ha någonting med bildningsnivån att göra. Det kan ha det. Och han anser sig tydligen tillhöra de 20% då som har idéer liksom, som inte är finansiella. Varför upplyser inte han de andra så de slipper vara finansiella idioter? Och han verkar ju dessutom ha ont av att de är det. Ja. Varför hjälper han inte till att lyfta? Fast han ser ju glad ut. Ja, han ser ju glad ut. Så han kanske inte har så ont. Han kanske föredrar att de är finansiella idioter rent utav. Det skulle kunna vara så. Det blir lättare för han att vara icke-finansiell idiot då. Det blir det alltså. Ja, faktiskt. Men det är de är så pinsamma. Alltså, fy fan, vilka folk alltså. Ja, precis. Äckliga jävlar. Kraftig jordbävning i Taiwan. Först röd himmel och sen... kraftig jordbävning. Ja. Ja, men någonting lär ju hända med Taiwan någon gång. Så är det ju. Och så långt bort är det nog inte heller. Nej, det måste han tänka. Klockan går i USA. Ja, det gör det. Det går liksom inte att räka ur det här med duram och allting. Det går inte att hålla. Alltså, de här perspektiven löper ju parallellt nu. Och är liksom igång. Det går liksom inte att göra så mycket åt. Och när då de här uppgifterna från den här valorganisationen eller valgranskningsorganisationen som har gjort den här 2000 muler. The vote. När den finns på nätet, då är det ju bara upp till var och en att kolla. Ja, exakt. Och då går det inte att säga nej. Och då duger inte den där jävla defaitismen eller något vidare faktiskt. Nej. Den är rätt tröttsam också. Och sen för fan, det är jävla... Sen gällde Taiwan också, det var ju japansk styrt från slutet på 1800-talet fram till andra världskrigets slut. Ja. Så jag menar, djupa staten har varit där ett tag, kan man säga. Man kan säga att även om Japan fick avlämna det till så... Vi vet ju hur det gick med alla dessa krigsförbrytare där från Japan och sådär också. Så. Ja, jag vet inte. Jag tycker att det är ju liksom, det går ju bara runt och nu blir det snävare och snävare kurva liksom. Det är som jag sa liksom, det händer ju otroligt mycket, men det handlar om det samma hela tiden liksom. Det bara skruvas åt mer och mer. Och som sagt, vi har ju sagt ungefär vad det här ska landa i. Det ska landa i någonting som har med NATO att göra. Det ska handla om någonting som har med EU att göra. Det ska handla om någonting som har med Israel att göra. Och anledningen till allt det här, det är de där som vi pratade om, liksom läste högt ur boken här. Det är där det ligger liksom. Och så vitt vi känner till så fanns det ju den här Bosch-affären. Och man kan väl inte med bästa vilja i världen säga att den här
matrisen där från 1930 med, om American IG, alltså amerikanska IG Farben. Alltså man kan inte faktiskt säga att det saknas kopplingar däremellan. Det kan man säga. Man kan ljuga. Ja, alldeles oavsett om Sidney Warburg är pseudonym eller vad det är. Och de här beloppen, de är ju liksom inte så svåra att fastställa i alla fall. De finns ju bokförda sådär. Så det är alltid det som är så fascinerande. Det kommer en sån bok då med massa uppgifter. Och folk bara träta om att vi vet inte vem som har skrivit den. Det spelar fan ingen roll. Antingen stämmer fakta som står där, så stämmer de inte. Jag menar, 1 + 2 = 3, även om du inte vet vem det är som säger någonting. Men de brukar säga såhär, skjut inte pianisten, har jag hört. Ja, det. Kan ha något med det att göra. Det kan ha något med det att göra, ja. Ja, och på tal om Israel då, israeliska legosoldater tillsammans med nazistiska Azov-milisen. Det låter ju jättekonstigt. Va? Och nu är det judernassar igen alltså. Ja. Eller är det nazijudar då? Jag tror det är bägge delarna. Men vet, det är svårt att säga. Kan de hålla isär dem där som börjar bråka med varandra? Nazijudarna. Ja. Nazijudar mot judernassar, så kan det bli. Jag vet inte. Vi får se helt enkelt. Det är i alla fall Jerusalem Post som påstår det här då. Och, är det dessutom? Det är ju lite faktiskt speciellt alltså. Men det är klart, de israeliska legoslottarna kanske inte är judar. Nej, det vet ju inte jag. Nej, det vet ju inte jag. Vet de det? Fråga mig inte. Då är det någon som borde veta det, liksom? Ja, du, det är så många frågor som lite svar. Ja, precis alltså. Ja. Och på tal om så många frågor och så lite svar, ja, så har vi ju massa frågor som... Ja. Ja, det här med döda ryska militärer, höga militärer och amerikanska underrättelser, alltså. Det är speciellt det. Men alltså, det är ju en gammal tradition, gjorde de redan på romarriket. Befälhavare som har gjort bort sig sådär, liksom. Ja, för att slippa skandal och hej och för att arvingarna skulle få klara sig. Så fick de ju självmordsuppdrag. Ja, men så. Så fick de offra sig, så slapp de liksom efter spelet. Det var klockrent. Men visst är det någon annan övers nu som hade varit ute i... Det var tydligen lite övers. 38 stycken tror jag, eller 48? Ja, 38. Ja, det spelar. Men däremot så var det siffran där, var det 12 generaler har du sagt, men nu var det, nu bara, det bara 9. Men det är ju ändå hyfsat många, får man säga. Ja, det kanske var så att någon lyckades smita när han skulle göra det han skulle göra. Alltså. Jag vet inte. Ja, nej, det är inte. Men en sak... vet jag inte, men jag misstänker i alla fall att jag tror inte vare sig Putin eller hans närmsta förlorade nattsömn eller det där. Nej. Jag är rätt säker på att de känner till den där gamla romerska metoden. De har nog hört talas om det. Ja, men jag tror det faktiskt. Det tror jag med. Ja, som sagt. Jaha, och en stat i upplösning lik en brustablett. Tyckte jag var lite roligt. Ja, och man skriver då i de här sammanhangen. Det är Israel då alltså. Ja, och det är Ehud Barak som säger det. Och det här är naturligtvis rent struntprat alltihop. Och den här före detta premiärministern, det är han som brukar valsa runt hem hos Epstein då. Ja, och alla står och skriker, han är pedofil. Och jag försöker förklara då att det har nog mer med underrättelsetjänstverksamhet att göra, liksom sånt där. Ja, men då var det då, alla bara, nej, det är pedofiler också. Sådär, alltså, det är liksom... Ja, i och för sig. Alltså, vad var det av den där Pizzagate då? Ja, det var länge som jag hörde det något. Blev aldrig något, va? Nej, det blev aldrig något av det. Det är en sån där konspirationsteori som liksom, den har försvunnit. Det finns de konspirationsteorier som lever kvar och blir mer och mer, mindre och mindre konspirationer, och sen finns det någon som har försvunnit. Ja. Så. Det var som jag sa från början, att det här är ingenting vi stoppar fingret. Nej. Det är ovanligt man tror med pedofiler som håller sig med så mycket symbolik. Ja, faktiskt. Och talar om det liksom. Ja. Det är ungefär som, Ja. Under en judisk, det här är lite kul, det här är lite roligt sådär, inte bara för det här med Ehud Barak alltså, utan under den judiska historien regerade inte judarna i mer än 80 år, förutom i Davids två kungadömen och den hasmoneiska dynastin. Under båda perioderna började deras upplösning under det 8:e decenniet, säger Barak. Den 80-årige för detta premiärministern sa att den nuvarande israeliska regimen representerar den tredje erfarenheten, den tredje
grejen här då. Och närmar sig det 8:e decenniet av enhetens existens alltså. Barak sa att han hyser djup rädsla för det 8:e decenniets förbannelse ska drabba den nuvarande israeliska regimen. Och jag har faktiskt vetat om lite av det här, men jag har aldrig någonsin i mitt liv tagit den så att säga religiösa aspekten på det här sönderfallet. Det kan jag säga på en gång. Men det kan ju vara som det är. Men det går att använda det så också. Ja, men jag tänkte mer att jag skulle komma till det här. Att, men för, det finns ju faktiskt i Israel ett antal människor som hävdar att de är judar, och det är de för de tillhör och tillber den här religionen. Mm. Så hävdar de. Mm. Ja visst. Och då förstår jag helt plötsligt att det finns en viss poäng med, och de där brukar beskrivas som ortodoxa. Ja. Och de vill ju inte ha Israel överhuvudtaget, de där. Utan de väntar ju på sin frälsare, ja, då istället. Det är inget... och då är det okej, tycker de. Alltså, ja. Vi väntar på det här, med allt det här. Och vi har vår religion. Och sen väntar vi till frälsaren kommer. Och det ska man ju inte förneka dem. Nej. Eller hur? Nej. Men skadar de något med det? De får gå där och vänta. Ja, de får liksom gå där och vänta. Det är väl inte så. Det är inget bekymmer med i väntans tider. Ja. Det är i alla fall... Han noterar att många regimer, inklusive det i USA, Italien och Ryssland, har upplevt det 8:e decenniets förbannelse och att Israel inte är något undantag, och drar en analogi mellan den sionistiska regimen och fascismen, nazism och kommunism. Och när det gäller de där andra kan jag säga så här, jag vet vem det är som har designat dem. Ja, och till yttermera visso så vet jag faktiskt vem det är som har designat Israel också. Och det var väl ingen tillfällighet kanske möjligen att det fanns en hel del representation från Skandinavien i de här svängarna liksom. Eller, vad ska det säga, behöver inte kretsa, vara tillfällighet. Nej, det behöver inte vara det. Faktiskt inte. Så är det. Ja, och ja, enligt Barak då så bevittnade USA ett inbördeskrig på 80-talet. Och Italien blev ett fascistiskt land under det 8:e decenniet och av sitt styre då. Och Tyskland blev ett nazistiskt land på det 8:e decenniet. Och detta ledde så småningom till dess nederlag och sönderfall. Och Sovjetunionen upplöstes också under den kommunistiska revolutionens 8:e årtionde. Man kan ju säga faktiskt, det stämmer ju. Ja. Det är några som inte, vi kör inte något 80-årscykler här. Nej du. Vi har lite längre cykler. Vi har lite längre cykler än 80 här. Det har vi faktiskt. Ja, man kan säga så att vi ska mäta cykeln från den djupa statens uppkomst. Mm. Ja, jag vet inte. Är vi för alltid vi då? Ja, men vi är nog uppe, alltså du kan nog lägga på minst en 8 till. Ja. Faktiskt. Ja, det är säkert 888 år. Ja, visst. Ja. Ja, det är det nya nu, 666. Ja, men det såg jag ju faktiskt igår. Ja, men det såg ju lite grann så där att... Ja, det var ju lite rökstens frågor där också. Det kan nog vara så, va? Ja, det verkar inte som att berätta för oss precis hur det var. Inte allting som... Ja, den ultrakonservativa för detta premiärministern, han är rädd, och det återspeglas en rådande rädsla i de ockuperade områdena nu alltså. En nyligen genomförd undersökning av unga israeliska vuxna visar att nästan hälften av befolkningen i de ockuperade palestinska områdena inte är optimistiska om Israels framtid. Med mer än en tredjedel av människorna som funderar på att migrera för jobb och ett bättre liv alltså. Det verkar liksom gå hand i hand med det jag har påstått under väldigt lång tid här. Att det blir någon form av inifrån variant här också. Ja, det israeliska forskningscentret Fenima beskrev sina resultat som publicerades i hebreiska tidningen Hayom förra veckan som oroande. Det noterar att 33% av de israeliska ungdomarna allvarligt överväger och migrera, alltså från de här områdena, medan 44% som inte ser någon, de ser ingen framtid i Israel överhuvudtaget. Frågor som stigande levnadskostnader, osäkra säkerhetslägen då, alltså växande sociala schismer, är bland nyckelfaktorerna som tvingar unga israeler att tänka på att lämna de ockuperade områdena. I undersökningen angav 40% av de tillfrågade kostnaderna då, 22% tillfrågade dåligt säkerhet och ja,
Social splittring 18%. Många analytiker har pekat på en teori om kollaps inifrån angående Israels framtid med hänvisning till de här tre faktorerna som ekonomisk kris, dålig säkerhet och splittringar och sociala splittringar. Och i oktober förra året sa han för detta högt uppsatt militär då att israeliska trupper inte var förberedda på multifrontalt krig och troligen skulle misslyckas om en sån konfrontation bröt ut. Alltså. Betonade att Israel var på väg att kollapsa. Och ja, det är ju liksom lite grann som det är där. Ja, det är i högsta grad. Och jag menar, har man en drivkraft för som egennytta då, så att säga, mm, ledmotiv i det här, och dessutom har byggt det då på någon konstig religiös alltså det håller inte för fem sekunder för en intellektuell undersökning det där, va? Det är så jävla hjärndött. Ja, som sagt, blir det krig så blir det katastrof alltså för Israel, ja, hävdar man. Och det är ju så naturligtvis. Och det får vi väl hoppas att vi kan slippa undan i alla fall. Men som sagt, Israel som sådan, när man från eget håll börjar föra den här typen av resonemang. Mm. Och det är för detta premiärministrar som håller på med det. Då ska man... Och vi men då har jag ju kommenterat... Jo, jag skrev ju så här då att en kommentar. Bah, liksom. Han lyssnar för mycket på mysen då. Ja. Men det här ska ju ses i ljuset av också vad Netanyahu har sagt då. Ja. Men vadå det demokrati? Ja. Så. Ja, nej, det där var ju liksom trist historia alltså för dem. Måste jag ju säga. Ja, men det var lite kul. Ja. Faktiskt. Jaha. Ja. Du, 38 ryska överstar var 9 generaler, då, säger man nu alltså. Aha. Men som sagt, det är ju naturligtvis, det är ju naturligtvis lite som det är med det. Det är nog i högsta grad som det är med det där, ja. Och även om kanske inte siffrorna är helt perfekta stämmer, så är det ju det hållet ändå, det händer grejer. Och igen, som sagt var. Ja, Putin sparar in på rättegångskostnaderna. Det var en populär kommentar som jag la där. Det var det? Ja, det ser jag. och det är så. Ja. Men det kanske inte behövs ett par hundra majorer då. Man kan ju räkna baklängs också. Så här att, om du säger en brigadchef då. Det är ju en överste ungefär sådär. Han har ungefär 5000 man under sig. Och om man skulle se, om man säger det vanliga frånfället, om man räknar statistiskt på kriget och sådär, så händer det någonting då liksom. Och då kan man ju säga så här, brigadchefen är ju vanligtvis inte den första som dör, va? Nej, det är sällan. Det är ju mer ovanligt sådär, va? Men och bara liksom, och tänker man då 5000 man då, om vi säger då, eller kanske lite till, mellan 5 och 7 och sådär. Men i alla fall, och så höjer vi då till 40 då, för att få lätt att räkna då. Vi har liksom 40 brigadchefer alltså. Gånger 5000 man. Ja, det är ju liksom, det är ju rätt många då. Men det blir lite snabbt 200 000 gubbar nu, va? Ja, men precis alltså. Så. Det är ganska många människor. Det är ganska många människor. Och jag vet inte hur den här striden har förts egentligen när de har lyckats komma åt de här. Men det sägs ju då alltså att det är någon form av underrättelsefördelar, och det måste det ju ha. Ja, men det är absolut säkert. Alltså. Det ska bli, så är det ju. Man kan ha tur en gång och slutet upp i fel, så skicka iväg en missil. Men liksom inte 38 gånger plus 9 gånger. Men man tycker ju liksom att då om man ser det perspektivet, att de, så att säga, och då är det ju då 12 generaler också, eller 10 generaler. Och då kan man ju säga så, han har ju då, i vart fall då ett par fördelningar under sig varje sån. Alltså det är ju som ett... Fördelningar? Ja, det är så, det är nivån ovanpå sådär. Alltså. Mm. Ja, och sen kan man, alltså det är försvarsområde alltså, man snackar om då. Alltså. Och då kanske man, har vad? Ja, det är ju liksom gänget brigader alltså. Ja, det måste man ha. Och har man gjort det med 12 sådana, jag menar, det här verkar jättekonstigt alltså, rent statistiskt sett över hur, så att säga, nivån, befälsnivån då, och hur de här har dött. Jag fattar inte liksom, var är de där andra? Det måste ju finnas ett par hundratusen här, de måste ryka med lite längre ner åtminstone liksom. Eller promenerar de bara in liksom, och
Så eller? Ja, jag vet inte. Jag vet inte heller hur det gick till. Alltså. Faktiskt. De sista dödssiffrorna för Ryssland enligt Ukraina som jag såg måste ha varit igår då. Ja. Jag tror de säger 25 000 och sådär. Ja. Mm. Ja. Ja. Det räcker ju inte på långa vägar. Nej, nej. Så att... det ser lite orimligt ut. Ja, det gör det. Å andra sidan när ryssarna då säger att nej, det är 1500 ungefär. Ja. Det var det sista jag såg för dem och det kan vara några veckor sedan. Så de... ja, men då får man liksom ett intryck av att det här är nog inte riktigt vad man säger. Det är något annat. Ja. Något annat, fast samma sak då. Det är Ramzan Kadyrov, han är president i Tjetjenien. Ja. Och ja, han meddelar att hans armé har tagit kontroll över större delen av staden Popozna i östra Ukraina. Mm. Ukraina har tidigare tillbakavisat påståenden från Tjetjenien och sa att striderna fortsatt pågick. Senare under söndag meddelade dock guvernören i regionen Luhansk att ukrainska trupper dragits tillbaka från staden. Alltså det rapporterar Reuters. Och ja, vad ska man säga? Det är lite... Nej, marknaden, det stämmer nog säkert alltså. Trots att det är Reuters som rapporterar. Och sen man kan väl säga att, men vi kommer väl till det också tror jag. För Kadyrov har ju, han har varit i Mariupol. Ja, men det har ju varit. Men vi kommer dit, för mig. Du, här har vi den här som ser ut som någon form av yngre upplaga av Ann Linde kanske va? Lite grann så där konstigt. Nu var du snäll mot Linde tycker jag faktiskt. Men visst, jag kan se vad du menar. Är hon poptjejen här som sjunger? Jankovic, ja. Ja, jag vet inte. Och hon är ju då den här, sitter i den här sanningsministeriet. Ja, hon är lägsta hönset där liksom. Ja, visst, och sen överstpräst där då. Ja. Och ja, nu är det ju väldigt viktigt med den här kritiska rasteorin alltså. Jo, det har de hållit på med ett tag där borta. Hon är ju naturligtvis förespråkare för det. Ja. Och det är som det ska vara, för nu ska den skiten raseras också. Ja. Det är inte mer med det. Och jag menar, vad fan det... Nu vet jag om det var hon direkt så, men andra i ledningen för det här sanningsministeriet. Ja, men det fanns ju kopplingar rätt in till Soros. Ja, ja. Rätt så det var liksom bara, inte så mycket att be för här. Och från Soros, där har vi Global Society. Och, Society. Och sen är vi här. Och sen är vi på Daniel Sachs. Mm. Och på Expo. Mm. Och på politikerskolan. På både det ena och det andra, ja. Sen är vi här, som sagt. På. Ja, ja. Mm. Så, jag vet inte, alltså det... Nej. Alltså hon är, men alltså det här sanningsmysteriet, så visst det kan vara lite kul och man kan läsa och man kan se oss, men det är ju inget att bry sig om egentligen liksom. Det spelas ju bara upp för att rasera. Då, är man kritisk mot den här rasteori köret alltså, då är man en desinformatör. Ja, alltså. Ja. Nazistisk sån troligtvis också. Mm. Vi får se när de börjar yla nazister till alla dem också. Det kan komma. Ja, ja. För all det. Uh-huh. Jaha. Trudeau. Trudelutten var på plats. Jill Biden var på plats. Ja, det är som en kavalkad. Exakt. Alltså. Det verkar vara som alla åker dit. Liksom, ja, jajamän, så. Visar upp sig. Wee. Alla bra liksom. Bono och hela gänget. Kibono liksom. Ja, det måste ju vara för att resten av befolkningen ska bli lite starstruck här nu. Alltså. Ja. Alla vill vara i Ukraina liksom. Mm. Ja. Alla vill vara i Ukraina. Mm, som sagt, och då kan vi väl då... Ja, där är ju Jill, ja. Ja, USAs första dag. Ja, hälsa på Ukrainas första dag. Ja. Men inte i Kiev eller någonting, utan 10 minuter från polska gränsen typ. Det är precis, de sticker in foten i Ukrainarna. Mm. Och ja, den delen av Ukraina, den kan ju bli polsk. Det är liksom. Det är verkligen så. Och som sagt, det här, notera den här braksuccén för Josef Fares, nya spelet alltså, som han sålde spellicenser där för en halv miljard bara spänn. Mm. Ja. Med 40% vinstmarginal. Ja. Det är fan hyfsat alltså. Ja. Men han säger en rolig sak, om du drar upp lite grann kan vi citera direkt. Jo, han säger så här. Ja. Jag tänker inte på det så länge jag mår bra. Nej. Vad tänker du på när du inte mår bra då? Då tänker du på det här alltså. Är det så? Det här tänker du på när du inte mår bra. Det är ju det du säger. Uh-huh. Fan vad konstigt. Vad menar du? Ja, alltså? Det är ett... Är det så att det är en jävla vaskmaskin där? Inte skulle väl. Nej, han är ju för fan skådis. Det också, säger jag. Ja. Ja, jag måste ju erkänna som vanligt så vet jag lite om Josef Fares i mitt namn. Är det roligt sådär? Ja, det är lite sådär lagom film. Ja.
Jaha, och Elon Musk då, han är då i blåsväder överallt alltså. Ja, han ligger och puttrar, men jag tror att han kan nog fan, ja, blåsväder, ja, han kan nog fan hamna i storm snart, eller rättare sagt, han kan nog skapa en egen storm. Ja, men det är så. Jag tror vi nog faktiskt. Mm. Och vi får väl se vad han har twittrat när den här veckan är slut. För någonting lär han twittra den här veckan, det tror jag. Ja, det tror jag också. Faktiskt. Det är inte läge att hålla igen nu liksom. Nej, faktiskt. Så det kommer nog. Och det här med psykologin bakom manipulation och ja. Ja, det är ju bara, fan, det är ju bara att läsa Edward Bernays bok från 23 eller 30 år, vad det är. Bara på 1900-talet, den har. Och hans kopplingar till Anna Freud alltså, och sådana här grejer. Alltså, och de kopplingarna in i underrättelsetjänstkollektivet. Det är ju alltså, det är på det enkla viset. Alltså, det är ju bara människor som inte känner till sådana saker. Som överhuvudtaget har en möjlighet att tro på de här officiella berättelserna eller storylinesen då, eller narrativen. Mm. Det går ju inte. Det är ju helt omöjligt när man ser att det där finns bakom. Mm. Och då vet man ju också liksom att vetenskapen, psykologi, det når ju inte upp till att vara kvacksalveri ens. Nej. Alltså det är ju rena skämtet. Ja, och det kan aldrig bli. Eller det går ju att göra det mer seriöst så. Liksom, men det går inte att göra det mindre seriöst. Nej, men så är det. Ja. Men jag menar, i grund och botten så handlar det alltså om folk då som ska analysera någonting de inte har tillgång till. Det vill säga andra människors känsloliv. Ja. Men det är ungefär som att ha en terapeut i någonting som inte har upplevt terapin ska gälla. Liksom. Ja, men om jag nu är psykolog här och ska hjälpa dig med ditt känsloliv. Om du nu har upplevt känslor som inte jag har gjort, för hur fan ska jag kunna hjälpa dig då? Ja. Så. Ja, nej. Det där är bara så jävla svenskt och det är inte klokt. Ja. Alltså. Det är ett syndromiskt. Mm. Ja. Jaha, och det där med vaxet så att säga, det håller den intellektuella nivån, så det lämnar vi i de här sammanhangen nu. Vi kan inte liksom tjafsa mer om det. Nej, om vi inte tjafsade om det för mycket då när det höll på, så tänker vi inte börja nu. Nej, det får ju spelas ut som det ska vara. Det är utagerat kort sagt alltså. Nej, men nu kommer det till och med, jag delar faktiskt någonting här om dagen. Från Folkhälsomyndigheten. Och fan var det 9 av 10, tror det var 7 av 10 som dog nu då med corona. De var ju vaxade. Ja. Och jag kommer klart och tydligt ihåg när de sa liksom att det låg där. Det var skyddade mot både död och... Ja, just skyddade mot död. Ja, skyddade mot död. Men nu dör de trots att de är vaccinerade. Men har de ljugit då? Fan, alltså? Vad oväntat. Va? Ja, jag trodde ju alla vaccinerade skulle ha evigt liv sen. Ja, det trodde jag också. Ja. Om det skyddar mot döden så gör det exakt. Ja, vem fan vill ha evigt liv på den här planeten? Nej, det är ju som kineserna säger. När de vill någon illa, va? Jag önskar ett evigt liv. Liksom. Mm. Jaha, eller leva intressant. De hittar några grejer i Mauripol liksom. Jo då. Under en sten när de lyfte upp den. Så kröp det fram en liten kanadensisk generalsugga. Ja. Grejen är att han var tydligen inte där på regeringens uppdrag. Nej, men så också. Men inte på regeringens uppdrag. Nej, vems uppdrag var han? Nej, det är förfall inte riktigt klart. Men däremot så hade han då tydligen... Han var högsta hönset för sådär där biolab. Precis, ja. De där som inte fanns. De som inte finns enligt Bert Schärt Getosten Sundström i SVT. Ja, ja. Så var det. Helt jävla vakade. Men det var inte så bra. Nej, det var inte så bra. Och faktiskt på tal om den jävla biolabben, hon vi tog först dottern till Jersey. Saneki. Ja. I början på det inlägget där, då nämns det också de här biolabben och att de inte finns. Och man liksom bara, men sluta nu, Victoria Nuland, hon finns på film. När hon blir utfrågad i kongressen eller senaten. Alltså det står det i den artikeln alltså. Nej, de sa det i filmen. Det var lite filmklipp i början där de blev in. Ja, det var ju anti... Eller, ja, det är ju rysk propaganda och sånt. Fortfarande. Jo, men nu får man ju liksom i rättvinans namn förtydliga lite här också. Alltså, det är inte meningen att... Även om det är meningen att de ska framställa sig själva som idioter, de svenska medierna, så döda sig själva nu, för det är vad de håller på med. Det här var ju alltså någonting... Den här stingoperationen då, och det här folkbildningsprojektet då. Det är ju planerat väldigt, väldigt, sedan väldigt, väldigt lång tid tillbaka. Och det innebär ju också att det här med algoritmer och sådär, de här algoritmerna är naturligtvis kapande. Och nu vrider man om, så att säga,
ja, det här bullhorn eller kattla luren eller ja, man vrider jallaronet. Syftet med det här, alltså, mm. det vrids om nu. De är tvungna att vara med på det här. Det antingen de vill eller inte. Alltså. Precis som, ja, men det är samma jävla modus operandi hela tiden. Mm. Du tar det som måste spelas ut, kapar det och vänder det till din fördel. De gjorde det med pandemin, de gör det med valet i USA. Det är ju så. Naturligtvis sådär. Gör de det med algoritmen också, självklart. Och allting mäts då, spelas in alltså. Mm. Registreras. Mm. Allting som den djupa staten gör. Och det här kommer bli ett rätt så... Ja, kommer bli en rätt saftig process efteråt, helt enkelt. Ja. Men grejen är att det jag har funderat lite på, det här, för helvete, alltså det kommer ju bli rättegångar i evighetens evighet. Men det behöver faktiskt, det kan gå ganska fort om mycket av det redan är gjort. Ja. Och det är nog så att mycket av det redan är gjort. Det skulle liksom bara spelas ut. Ja, nu handlar det om folkbildningen och få med sig opinionen. Och att opinionen förstår verkligen vad det här är för någonting vi ser. Ja. Så det är det sista halvåret här nu då? Ja. Och ja, det är ju... Man säger då att det här med online-censuren då, Big Tech-företagen och Facebook och Google och så vidare. Det har ju så att säga... Det här har ju spelats upp då. Mm. Kan man inte. Och den här planeringen ligger längre bak. Och sen är det de här människorna... Det är ju trots allt så att det inte är förbjudet med stingoperationer i USA. På det viset. Brottsprovokationer. Mm. Och då blir det som det blir, helt enkelt. Mm. Det blir ju rätt så stor volym på det här. Globalt. Ja, det finns inte större. Det går inte så. Det blir inte större än globalt. Ja. Så är det ju bara. Mm. Och det måste bli så, eftersom i grund och botten så knyts allt ihop samman av ett globalt jävla banksystem. Ja. Mm. Och vem som har världens äldsta centralbank? Ja, det är inte USA. Nej. Eller som, ja, det tog det senaste myset, va? Vilken? Ja, vilken centralbank höjde räntan först? Ja. Ja, det var inte Fed. Nej. Bytte spelordning nu. Tydligen. Mm, det visar att det kanske var något som annat. Mm. Lite grann som att... Ja, för det måste man också tänka på nu då så. Ville Sverige göra det först liksom? För att, nej, det tror jag inte. Nej, hade jag varit Wallenberg bestämt så hade andra banker fått göra det först och Sverige som vanligt får följa efter bara. Mm, mm, mm. Men så blev det inte den här gången. Nej, men vad konstigt. Nej. Ja. Mm. Ja, det är lite under det här... Vi har ju inte ens kommit till de här... Nej, vi tror vi kommer till det nu. Ja, vi börjar närma och det kommer lite längre ner. Vi har en fyrtaliga artiklar som kom igår då på söndagen. Stora läsdagen i Sverige. Liksom. Ja, det var helt otroligt vilken dag det var igår. Ja. Sådär. Faktiskt. Sverige är den störande grannen i rysk media. Ja. Ja. SVT. Ja, alltså de skriver ju budskapet där att Sverige är ett perifert land som inte förtjänar Rysslands uppmärksamhet, säger analyschefen Sofia Bard. Ja. Bard också, en gammal barn. Liksom. Whatever. Och jag skriver då liksom att så kan det naturligtvis vara, eftersom överraskningsmomentet är vad det är. Och det kanske känns till av fler människor än drömt om. Tror du? Ja, jag vet inte vad jag tror. Jag tänker mig att eventuellt, men jag tror ingenting om det. Nej, jag vet inte helt enkelt. Ja. Faktiskt. Och här har vi för då kommer det, då börjar det. Jag gjorde ju ett inlägg här där jag drog med alla fyra. Det var liksom den fjärde som kom där, det var PM Nilsson i Dagens Inbildning. Industri, förlåt mig. Ja. Och jag vet inte vad man ska säga faktiskt. Det... Ja, jag vet inte heller faktiskt. Det där är lite eljest helt enkelt. Ja. Det här med, vi kommer tillbaka till den här Ghost in the Machine också. Och det här med självrevisionen och sen har vi då Alltså Peter Englund om Putins krig alltså, och det är ju så att man tar till Peter Englund för att skriva en ledare i en dagstidning. Och Peter Englund då är ju liksom ständig akademiledamot och så vidare. Det är inte det sämsta etablissemanget har. En historiker och sådär. Så. Ja, nej, men PM Nilsson är nog det sämsta vi har. Men PM Nilsson, PMN. Ja, PMS. Ja, halvbror till PMS liksom. PMN. Ja. Men jag vet inte, alltså, man får ju nästan läsa ur det. Ja, det är så klart. Alltså, Putins sista dagar. Ja. Nu, jag ska inte vara på Svenröst nu. Ja.
en bit in i kriget, börjar den ukrainska underrättelsetjänsten göra intressanta fynd i resten av utbombade, övergivna, utskjutna ryska krigsmaterielen. Det fanns ett klart och tydligt mönster. Elektroniken i alla vapensystem. Men redan där alltså, nu ska jag säga, resten av den utbombade, övergivna och utskjutna, det förstärks det då. Ja. Han behövde tre förstärkningsord för att tala om att ryska krigsmaterielen var inte så. Ja. Ja, det var ju sådär i alla fall. Ja. När Ryssland på måndagen den 9 maj firar segern mot Tyskland i andra världskriget slår regimen inför en geopolitisk katastrof. När, ta till exempel resten av en kryssningsmissil som kraschar i Ukraina i april tillhörande prestigesystemet Iskander. Och den affärdator som ska klara exceptionella krav. Datorn ska följa jordens yta, undvika hinder, hitta sitt mål, utstå stark hetta. Av 7 centrala komponenter i datorn kom 6 från amerikanska företag, det 7:e från ett holländskt. I en upphittad kalibermissil var det likadant. Ja, tänk att Putin inte tänkte på det innan han började. Det var ju dumt alltså. Inget militärstrategiskt geni han inte. Nej, vilken jävla miss alltså. Och vad är det för jävla generaler och sånt han har runt omkring sig som inte påpekar detta? Men det är klart, de är inte så bra de heller, de är ju då. Nej, du såg ju bara på amerikanerna som köpte alla sin elektronik till efter 5 från Kina. Kineserna. Så de inte kunde flyga. Det var ju liksom, det var ju veckans grej liksom. Ja. Nej, men det var ju också ganska trevligt det där med JAS'en va? Mm. När de plockade landningsställen om, buklanda. Ja. Ja. Ja, det har också sådana komponenter. Ja. Men det måste ha varit jävla näs om man tillhör sådana här Panda Electronics-företag till exempel då, som någon har då. Ja, som så märker man att, att delarna i det egna flygplanet inte fungerar så bra plötsligt. Ja, då blir det tjurigt. Ja, men då kan det bli dåligt. Ja, då kan man, ja, men det faktiskt liksom, ja, samma upptäckt gjordes gång på gång, visar en rapport publicerad av brittiska utrikespolitiska institutet, RUS. Det ryska precisionsartilleriet visar sig ha ett gyroskop för navigering från ett amerikanskt bolag. Ett viktigt luftförsvarssystem har en brittisk oscillator för radarn. Det ryska sambandssystemet visar sig vara byggt av elektronik från USA, Tyskland och Nederländerna, Sydkorea och Japan. Ett kommunikationssystem för rysk stridsflyg har 80 västerländska komponenter som inte kan ersättas av ryska. Vilka jävla dårar alltså. Ja, men så faktiskt. Och de startade invasionskrig. Och dessutom talar han om det. Liksom, eller har han talat om det för PM? Ja. Måste man inte mörka sånt där alltså? Det kan man väl tycka. Om det är så där, då måste ju några måste ju ha blivit oroliga, för det här kommer ju aldrig fungera. Mm. Yes. Men då skulle, men om det har varit så här alltså, som PM säger nu, då kan man ju säga så här, då ska det inte vara 38 överstar och 10 generaler. Nej. Nej. Det ska vara några tusen sådana istället då. Annars kan det inte vara som PM säger. Ja, men så. Ja. Det måste du då. Ja. Nej, det är bara jättekonstigt. Ja, men det blir ju dyrt det här annars. Det är små. Och andra sidan, Ruben är ju stark nu. Ja, men kan man ju förvisso alltså. Men det dör ju rätt mycket överst i alla fall. Liksom. Ja, det gör det. Men inte så mycket som du skulle göra om det var så PN säger i alla fall. Nej. Då skulle du dö fler. Alltså. Ja, det hade det gjort. Det har inte funnits några översta kvar. Nej, jag tror inte heller. Inte generaler. Ja. Ibland har elektroniken civilt ursprung, ibland militär. Ryssland skriver RUSI då, dammsuger länder som Indien för att komma över västerländsk teknik alltså. Så den västerländska tekniken finns i Indien alltså. Ett Indien som för övrigt inte verkar helt pigga på. Men köper inte de rysk luft? De köpte lite ryska S-400. Ja, S-400. Och de är inte helt pigga på att ställa upp på sanktioner här för invasionskriget. De köper olja. Elektroniken i ryska krigsmaterialen är i en mening en bild av en globaliserad marknad, men en annan ytterligare en intressant bild av rysk svaghet. Men PM Nilsson, han ska dit han ska i det här va? Det ska. Han ska liksom söderut där
Där ängarna, kaklet växer. Ängarna doftar vitriol. Ja, där ängarna är klädda med kakel och luktar vitriol. Ja. Så kan man faktiskt säga. Så kan man säga också, ja. Mm. Det tål att upprepas. Nordens samlade ekonomi är större än Rysslands. Men storlek säger inte allt. Den ryska ekonomin är mycket mer primitivt och på en klart lägre teknisk nivå. Ryssland har inte lyckats med ett enda techbolag. Fy fan alltså. Vilka värdelösa jävla sopor. Jävla skit alltså. Driva upp höga aktiekurser på... Inte ens det är klart. Tänk dig bara vad, liksom, ett sånt där gasbolag. Och är ju inte värt en bråkdelen av vad Facebook gör. Nej, klart inte. Nej. Herregud. Tänk Alibaba och Gazprom liksom, ja, jämför dem. Ja, fy fan. Oh, vad jag är glad att jag inte är ryss och har Gazprom. Inte en enda stor förädlad exportprodukt. Men de här våra exportprodukter, de görs här hemma i Sverige och exporteras då liksom. Eller hur fan menar de? Ja. Men därför de har inga fabriker i Ryssland har de inga fabriker längre, de har de slutat med nu. Vill de inte? Nej, precis. Nej, vi behöver inga fabriker för vi har immaterialrätt. Ja, precis. Och grejen är att ryssarna skiter ju där nu. Där ser man vilka jävla svin de är. Precis. Alltså. Jösses. Vid sidan av fossila bränslen skulle världen inte märka om rysk export plötsligt upphörde. Nej, men det räcker bra. Ja, det kan man väl säga. Gör det, faktiskt. Det kan man ju säga. Man skulle kunna säga så här då liksom. I och med att de har just den. Mm. Sina fossila. Mm. Så behöver de inget annat PM. Nej. Men de, fan hur mycket dinosaurier måste ha dött. Alltså. Skojar du eller? Just i Ryssland. Att ryska dinosaurier måste ha funnits i ett hejdlöst överflöd. Ja, det måste ha funnits. Ja, jag tror det. Absolut. Det är faktiskt... Men jag fan... Alltså... Men man blir helt förundrad. Vad fan kom på idén och så här vi säger att det var en dinosaurier. Men för fan tänkte de det? Nej, jag har inte riktigt på. Jag vet inte, jag är inte säker på liksom. Nej, det där är, alltså jag tyckte det var konstigt den här så liten. Men ja. Nu tycker jag inte det är konstigt. Nu tycker jag det bara idiotiskt. Ja. Det som är konstigt, det var... Trots detta civila misslyckande har det ändå funnits en uppfattning i väst om att den ryska försvarsindustrin ligger på en jämbördig nivå. Men när ukrainarna nu lyfter på skalet på det ryska skrytprojektet visar det sig att Ryssland är extremt beroende av främst amerikansk teknik för sina försvarssystem. Och det kan man väl säga så här. Om man ska vara mindre sarkastisk kan man säga så här. Att ha ett enskilt vinstmaximeringsintresse bakom försvarsindustrin innebär per funktionsmässig definition att hela skiten blir korrumperad, punkt slut. Och det är bara så att den strategiska militära nyttan av vapensystem kommer förr eller senare att ställas mot företagets vinstmaximeringsintressen. Och då förlorar den betalande staten i alla lägen, alltid. Och man kan ju konstatera också då att utan ett vinstmaximerande försvars-tjufräs liksom så hade vi inte haft några atomvapen. Nej. Eftersom de inte har någon militär mening. Nej. Och så vidare. Och det är samma gamla vanliga gäng. Och det var de vi läste om i början där. Mm. Och ja, då kan man väl säga så här, de ryska vapenfabrikerna, eller vi kan ta så här istället. Det betyder i sin tur att de materiella förlusterna i Ukraina är mycket tyngre för Ryssland än man kan tro. Alltså, vid sidan av de ekonomiska sanktionerna har väst, främst USA, då försökt repa till all tillförsel av teknik till Ryssland. De ryska vapenfabrikerna kommer att få allt svårare att ersätta förbrukad materiel eftersom de inte kan tillverka centrala komponenter på egen hand. Alltså, och det kan man ju säga så här att nu är ju PMs militära bildningsnivå av den omfattningen att han liksom kan inte så mycket om underhållstjänst, och som sagt var det som han skrev här nu i det här stycket, då hade det inte varit 12 döda generaler och 38 överstar. Då hade ju liksom planeringsdetaljen någonstans på någon strategiavdelning liksom. De hade varit mördade liksom hyfsat fort. Visst alltså. Men det fattar ju vem som helst liksom, att de är dåliga schackspelare, det är vad PM säger här nu. Mm. Mm, det är vad han liksom tycker är en bra grej att säga. Och ryssarna är ju kända för det.
Det betyder i sin tur då att materiella förluster i Ukraina är mycket tyngre för Ryssland än man kan tro alltså. Ja, och man kan alltså tillverka sig en jävla konstigt alltså. På den ukrainska sidan flödar det däremot in vapen från väst alltså. Den amerikanska ambitionsnivån har växt markant på sistone efter att de ryska trupperna tvingas släppa Kiev. Jaha. Men försöker de ens ta Kiev? Nej, jag har aldrig hört ryssarna säga att vi tänker ta Kiev. Jag har aldrig hört det. Jag har hört det heller. Det verkar inte vara de grejerna de är ute efter. Nej, alltså jag ser det mer som att de engagerade ukrainska trupper lite här och där för att de skulle kunna få bukt med Mariupol som verkar ha varit huvudmålet helt enkelt. För att inte de andra ukrainska styrkorna skulle lägga sig i den. Det verkar inte ha varit mycket. Den amerikanska nivån har växt alltså. Efter att de ryska trupperna tvingas släppa Kiev alltså. Och efter sänkningen av krigsfartyget Moskva tycks president Biden har bestämt sig. Hans regering anslår nu ytterligare 330 miljarder kronor till Ukrainas kamp. Det motsvarar halva ryska försvarsbudgeten. Och det är mångdubbelt större än tidigare stödpaket. Och till skillnad från Ryssland kan Ukraina köpa mycket avancerade vapen då. Det är ju lite kul av PM igen då. Och de här avancerade vapen, de kan ett barn sköta. Ja, men så. Det är liksom inget. Det är bara att köpa skiten och så kommer du får ett A4-ark liksom alltså, med instruktioner på sig. Så man egentligen behöver man ingen militär utbildning och sådana här grejer, utan det är bara att köra. Det är bara att köpa avancerade vapen. Och så snor ryssarna några vapen hela tiden. Och nu har inte vi några pansarskott kvar, för vi har gett bort våra. Det var ju dumt gjort då. Varför säger inte PM något om det för? Jag vet inte. Jag vet inte heller. Faktiskt. Ja. Han kanske glömde det. Allt fler experter i USA och Europa bedömer nu att Ukraina kommer att vinna kriget. Jag vet inte om... Ja, men så kan det ju vara. Alltså, jag är ingen expert. Så. Men jag bedömer helt klart att Ukraina kommer att vinna. Jag har i alla fall läst rätt mycket militära böcker. Liksom, och gått någon skola militärt och sådär. Var inte blyg nu. Du har fan jobbat inom försvarsmakten. Ja, men alltså... Ja, men det här är liksom lite speciellt tycker jag. Alltså... Ukraina kommer att vinna slaget och Donbass och kanske till och med vinna tillbaka Krim. Vid sidan av ett tillflöde av bra vapen har den ukrainska armén en professionell och modern ledning, i hög grad utbildad av USA och andra västländer, samt tillgång till västerländsk underrättelsetjänst som med satelliter och avlyssning följer de ryska rörelserna ner på individnivå. Att de ryska generalerna skjuts så fort de sätter sin fot vid fronten säger mycket om informationsövertaget. Ja, alltså när du har läst det så då börjar man ju fundera på hur fan kan ryssarna fortfarande vara kvar i Ukraina ens? Ja, varför att de inte bara är bortskjutna och försvunna rätt av alltså. Det är ju helt nederlaget otroligt. I Ukraina kommer att få stora konsekvenser för Ryssland. Putin-regimen har ingen chans att överleva. Det mystiska dödsfall som nu drabbar nyckelpersoner i Kreml visar på regimens dödskamp. Det är inte heller säkert att Ryssland som stat klarar nederlaget. Det kan hända att 2020-talet innebär en fortsättning på 1990-talets sovjetiska sönderfall och att Ryssland delas upp. Det blir milt uttryckt en utmaning för det internationella samfundet. När Ryssland på måndagen den 9 maj firar seger mot Tyskland i det andra världskriget står regimen inför en geopolitisk katastrof. Ryssland står ensamt, isolerat mot ett enat väst. Ett enat väst? Jag tycker de är jävligt oense om de här sanktionerna mot jävla Ryssland. Jävla gnällspik. Ja, men jag är dum på det sättet alltså. Jag vet inte alltså. Det där är jävligt konstigt alltså. För första gången sedan andra världskriget kommer Tyskland att få militära krafter med en årlig försvarsbudget på 750 miljarder kronor. Ja, jag vet inte. De har ju en del att ta igen alltså. Ja, de kan ju börja med att köpa kängor till soldater så de slipper gå och jumpa då. Ja, visst, det kan man ta. Å andra sidan, vita jumpa då är ju populärt i vissa kretsar. Så. Ja, men jag tycker ändå det bästa är ändå slutet. Ja, men vi kommer det. USA har fördjupat sitt engagemang i Europa. NATO står inför en utvidgning med Finland och Sverige. Men det kan man nog säga att det ska utvidgas, men vad som ska ske sen, det är en annan främma. Och det som jag sagt alltså, det är så gott som osannolikt att PM Nilsson menar man skriver det här. Alltså. Nej, men man kan ju säga, vi får hoppas för PMs skull att han inte är så intellektuellt efterbliven som han ger intryck av här. Ja.
Tror han på det han skriver själv, så det är ju bara att beklaga i så fall alltså. Ett förlorande och sönderfallande Ryssland kan mycket väl bli ännu farligare. Putin väntas på segerdagen beordra mobilisering av reservister och förklara att den militära specialoperationen nu övergått till krig mot nazisterna i väst. Retoriken i rysk statlig tv är aggressiv, bizarr och gränslöst hotfull. Man ska komma ihåg, ja, det är idag han, när han förväntas göra detta. Alltså, vi vill ju få bekräftat ganska snabbt om PM. Men man ska komma ihåg att det är en svårt skadad och försvagad president som talar på måndagen. Han har förlorat hela sitt projekt. Han är rädd för sina närmaste medarbetare. Han har ingen aning om ifall han får rätt information om sitt krig. Hans ekonomiska bas smälter. Väst måste förbereda sig på att detta är Putins sista dagar och att situationen i Ryssland snabbt kan bli annorlunda. PM Nilsson. Primenstruella Nilsson. Ja, jag vet inte. Ja, nej, alltså det där är sån jävla blaj så det liknar fan ingenting. Endast en svensk jävla galning kan skriva något sånt, tror jag. Ja, nej, jag vet fan att det där är konstigt. Nej, ja, det där är... Jaha. Och Putin, han faktiskt sa redan igår då, tror jag, att ja, precis som 1945 kommer segern att bli vår. Ja, han verkar segervis. Ja, och vi kommer gå segrande ur kriget i Ukraina mot nazisterna då. Då. Jag tror inte han säger, jag tror inte han sa precis kriget. Idag kämpar våra soldater som sina förfäder sida vid sida för att befria sitt hemland från den nazistiska smutsen. Mm. Och det verkar på något vis som Ryssland har vissa idéer om Sveriges roll i förhållande till den här nazistiska smutsen. Jag hoppas jag verkligen de har. Ja, det borde de ha, va? Det kan man tycka. Och jag vi kan ju säga, vi har ju inte riktigt gjort upp med vårt förflutna än. Det har vi inte. Och men det kan nog tänkas att Ryssland kan hjälpa oss. Men det var väl någon som fick den här tyska örn och stora kors, va? Ja, det var det. Inte bara Henry Ford. Nej, det var någon svensk bror som blev galen. Ja, just det, han, ja. Så, ja. Och just den andra bror som visste inte om allt det här då. Nej, galne örnbeklädde brodern, han gick ju bakom ryggen på den andra. Ja, just det. Så ett jävla tokigt, alltså. Ja, så klarade de sådär. Men så var det var något skit med de här jävla papperna också, de här Polaris, ställa Polaris, va? Ja, det där är ju inte riktigt utrett. Sen var det ju det där konstiga med den där generalen som var då 1912, va? Ja. Vad jävla år det där. Ja, då var han ju inte general i och för sig, men... Nej, inte 12 var han inte. Det blev han ju senare då. Mm. Han var med på OS. Han var med på OS och skötte stort. Och så blev han ju bortfuskad också, det var konstigt. Ja. Det var lite skumt alltså. Det finns ett bra klipp på där... Free People's Movement på YouTube, alltså det sista klippet som ligger på den sviten, alltså. Om Patton. Ja. Faktiskt, intressant. Ja. Men det där med ställa Polaris i utpressning. Ja, det då. Och sen några konstiga några konstiga attachéer och Mannerheimar och Pappenheimer. Man kan väl säga att när det finns en part som officiellt är neutral och den förhandlar med bägge parterna som har stridit då och undkommer själva att bli indragna i någon slags, ja, ta något ansvar för sin egen del i allting liksom. I ljuset av att man figurerar i Bosch-affären. Bosch, ja. Men alltså, ja, men alltså. Man får ju nästan förvånas över att det inte har kommit mer tidigare. Ja. Det måste ha varit svårt att hålla emot. Det är väl den tekniska utvecklingen som inte har varit tillräckligt. Ja, men jag tänkte mer på att man inte bara säger de här jävla idioter. Ja. Nu tar vi dem. Ja. Ja. Grejen är att det har inte gått att göra eftersom då rasade sönder och eftersom du vet hur djupt det går liksom. Så det väldigt svårt att förutse konsekvenserna. Kinesiska folket då är ju är liksom en annan fråga i det här. Och det är Kina är ju också inblandad i det här i och med att man har då ett strategiskt partnerskap med Ryssland. Då. Och nu var ju inte just vid andra världskriget var väl ingen stor, det var det väl i och för sig då naturligtvis, men de hade ju Japan att chattra med då. Mm. Och i alla fall så säger Kina nu så här, alltså att
det kinesiska folket kommer aldrig glömma NATOs barbariska för övergrepp då. Och när man bombade den kinesiska ambassaden i Belgrad 1999 då, och man kommer aldrig tillåta den här historiska tragedin att upprepa sig då, säger då talespersonen för det kinesiska utrikesdepartementet och Zhao Lian på fredagen då. Låter fint i mina öron. Ja, visst alltså. Och man säger vidare så här då från utrikesministeriet då, att NATO hävdar att man är en defensiv organisation där. Men i verkligheten då, men faktum är då, så har den här organisationen då upprepat förbrytelser mot internationell rätt. Och har så att säga ställt till angreppskrig istället då mot suveräna länder. Och underminerat global och regional fred och dödat och drivit folk på flykt i stor omfattning alltså. Det går inte så här mot det. Nej, jag vet inte. Du ska behålla någon intellektuell heder inför dig själv i alla fall. Nej, men precis. Är alltså. Det är ju så bara. Du, vill kalkutta oss lite då? Eller oligarkar vi oss? Ska vi oligarka oss i Kalkutta? Ja, ja, ja. Det är med andra ord dags för Deripaska och Kubana, eller? Ja, får vi ta en sväng. Det hör ju till. Ja, det hör till. Ja. Så är det. Ja. Så är det. Ja. Men det gäller att göra saker ordentligt, och det, säger Petrus. Ja, och det här är lite sånt, tänk på innan man säger, det står i 80 år har det funnits på samma plats. Ja. Var det där med 80 år som... Ja, men precis alltså. Ja, fast korruptionen har ju suttit i väggen i Sundsvall längre än 80 år. Oj. Fan, det var Axel Oxenstierna som grundade stan. Ja, alltså. Ja, och innan han så hade vi det botniska handelstvånget. Och sen på början på 1900-talet där, så var ju faktiskt familjen Wallenberg växte fram där då. Det är ju med industriellt. Mm-hmm. Alltså, det var ju lite, de bodde ju i Sundsvall i många år. Jajamän. Alltså. Så det... Men han var ju här och härjade innan. Han drog ner till Stockholm och stod på en jävla bank. Ja. Så är det. Det var väl som det var liksom. Mm, det var verkligen I 80 år har smältverket Kubal alltså funnits på samma plats, men efter att Ryssland inlett krig mot Ukraina ses Kubals ryska ägare i ett annat ljus. Alltså, för boende i Sundsvall är det här naturligtvis, de är som norrlänningar är mest. I svenskar allmänhet, norrlänningar i synnerhet. Alltså, de är ju lite sådär, de är lite av exponenten för svensk lynnesart i så mått alltså. Och det är ju liksom, kan man ju säga så här, det manar ju inte till, eller rätt sagt, det manar skarpt till intellektuellt övermod alltså, i de här, eftersom de är så. Och det här är ju lite, i själva verket, de är ju konflikträddande och så inget. Ja. Alltså, och vågar aldrig säga ifrån alltså, på något sätt. Och den här konflikträddande i sin, men den förstärks ju av att de vet ju inget. Nej. Så är det också. Och de vill inte veta här. Nej, och de vill och så sätter de en prestige i att vara fåordiga, inte kunna sätta ord på tankar och så vidare och så vidare och så vidare. Charmerande liksom. Mycket charmerande. Så är det. Och allihopa snackar skit om varandra bakom ryggen. Mm. Och alla tittar om, och säger man någonting till en servitris som man har ätit och maten inte var bra, så säger man det, då stannar hela restaurangen. Ja. Så gör man inte. Det spelar ingen roll hur jävla kass maten var. Du håller god minne så att det var jättegott. Ja. Och sen eventuellt går du aldrig dit igen då, om du liksom tänker straffa dem. Men du säger det fan inte det. Och det är ju helt sinnessjukt att tänka så. För om jag som har haft restaurangen, så vill jag fan veta om kunderna. Tycker de inte om maten, vill jag veta det. Så jag kan göra något åt det, så de tycker om maten så de kommer. Nej. Det hjälps inte åt på något sätt. Du kastar ingen som talar om det, de slutar komma bara. Ja. Och så gnäller de på att alla restauranger... Alla stänger så. Nej. Ja. Det är ändå att så räcker till. Ja, nej, det är ju som faktiskt jag vet inte vad man ska säga om det här, men det är ju som det är en fråga runt centrala Sundsvall om hur de som bor i staden ser på det här med Kubal och företags ryska ägare. Ingen det är ju klart att Oleg Deripaska har ju varit i farten, va? Det gäller ju giffarna naturligtvis då, som fick ett nytt kommunavtal där på sponsringen. Naturligtvis är Kubal inblandat där då. Och Mittuniversitetet, där har man ju sagt upp det här då.
Och men de fick aldrig några pengar eller såna här grejer, Rocky Balboa? Nej, det tror inte jag. De fick inte alls. Alltså. Och de är ju så att säga rätt så politiskt anstrukna, de där lärarna. Mm. Och det här är ju liksom jätteallvarligt nu, alltså, av någon anledning för lärarna på mitt universitet. Hur fan kommer det där sig? Rektorn verkar hyfsat stressad. Han verkar hyfsat stressad. Ja, men han i alla fall kom ju från Umeå tidigare. Ja. Så är det. Där han efterträdde då den här killen som gick direkt och blev ordförande för Knut och Alice Wallbergs stiftelse. Ja, just det. Vad han nu hette. Ja, just det. Ja, men det stämmer det. Ja, ja, men det, nej, men det där är inget. Det är bara som det är liksom. Helt fantastiskt. Ja, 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 ja. Ja, och man dolde Kubals logga på tröjorna på giffarna alltså, här förleden. Alltså, jaha, så där. Och Universitet Sundsvall har valt att ta avstånd från Kubal. Och ja, där tycker man att där är liksom, det är ett ryskt företag som genom ägande och uppfattas som det av omvärlden i stort. Men det är svårt att bekänna många som jobbar på Kubal och inte alls stöder den ryska linjen, säger Hans-Erik Nilsson, dekan på NTM-fakulteten. Och man kan väl säga så här att det kommer ju bli, alla de här grejerna står ju kvar nu. Alltså, de går inte att ta bort det som står här, det folk har sagt och så vidare. Och när ljuset från verkligheten hamnar på det här, då kommer det bli extremt jävla pinsamt för, skämmigt för jävligt, jävligt många människor alltså. Det. Och det går ju liksom inte att göra någonting åt nu. Nej. Det är för sent. Ja. Och ja, det blir inte så lätt det här för, och därför är det ju det här att de mår ju så in i helvetet dåligt helt enkelt nu. Och det kan man ju förstå då, för ja, de vet ju liksom vad som kommer. Ja, de gör ju det. Mm. Och man kan också vara helt säker på att Kreml vet vad Oleg Deripaska har pysslat med och dessutom instruerat honom att göra det här. Mm. För de är naturligtvis lika långt gångna i sin strategiska planering för motverkan av den djupa staten, eftersom det koordineras med Kina. Men, och USA. Ja, och när liksom Sovjet bryter upp då 91, ja men då vet de ju att nu kommer det bli oligarkande. Ja. Och nu ska vi ha några egna oligarker med i detta. Ja. Och sen om 20, 25 år, 30 år kanske, så kommer de att visa vad de är. Ja. Och sen, och de som vi inte lyckas ha styrning på och så vidare, ja, de får helt enkelt USA sätta restriktioner på. Ja, antingen det eller ta han som fick fly till Israel, han Gazprom. Ja, det, ja, de hanterar dem på olika sätt liksom. Jo. Men som sagt, en sån som Deripaska där. Ja. Ja, det var nog en mina som djupa staten gick på helt enkelt. Ja, så kan man nog säga. Det kan man säga. Ja, jag vet inte vad vi egentligen ska säga om det här. Alltså. Nej. Det är ju en stor rackare det här. Alltså. Ja, ja. Ja, vi kan väl ta det gamla vanliga sådär. Alltså. När de tyska nazisterna, då kommer in på dem också. Ja, tänk alltså. Ockuperade Norge 1940 stoppades alla leveranser till Sverige av råvarorna som behövs för att tillverka aluminium. Och då hade vi den här fabriken uppe i Ljungaverk. Det ligger alltså ja, 4 mil lite drygt då. Mm. Västerut i förhållande till Sundsvall alltså. Och sen har man ju då hela den här soppan med Norsk Hydro och de som startar den där. Då är vi inne på det gamla vanliga igen då med familjen Wallenberg, vi är med Heide och sen är vi då med den här Christian Birkeland som skriver brev då till familjen Wallenberg. 1906 alltså, där han förklarar den här kärnklyvningen och såna här grejer, hur mycket energi han kan få fram i det här. Och det här är ju liksom, det är ju nästan pinsamt lite människor. Ja. Det. Att inte ja, liksom... Det ja. Och betalar med energi då, liksom, det står ju här också att totalt förbrukar Kubal cirka 2 terawattimmar el per år, en av Sveriges största elkonsumenter. Ja. Alltså. Aluminiumframställning är väldigt energikrävande. Ja. Kubal är Sveriges enda primärproducent av aluminium. Alltså. Mm. Hälften av all produktion exporteras till EU och hälften går till kunder i Sverige. Och det är alltså hälften, det är 65 000 ton. Och de kör alltså 450 anställda dygnet runt året av våran jävla fabriken. Mm. Det är en jävla massa aluminium. Det används till mer än vad man tänker på. Ja, så är det ju. Så är det ju. Ja. Ja, ska man väl... Ja. Som sagt. Det är ju vad det är alltså. Ja, när SVT skriver att pensionärernas ekonomi har alltid varit bättre. Ja. Då är det som det är. Ja.
Och då sitter det en skogspensionär lätt överviktig och äter glass. Aj, va? Ja. Ja, men så kan det ju bli naturligtvis. Mm. Sådär. Ja, Vikingadags, den här rökstenen, en ny film. Kom. Ja, visst. Ja, och det där är jävla intressant. Ja, det är väldigt intressant. Där är värd att titta på allihop, tycker jag. Det här kommer koka ihop med den serbiska historien. De här runorna, det är helt säkert. Ja, det kan nog koka ihop bortåt Ukraina-hållet också. Ja, det gör det säkert. Liksom, alltså. Ja, det tror jag säkert. Mm. Sådär. Ja. Ja, och som sagt, har ni inte sett den här 2000 mulor då, eller så, ser den faktiskt. Det finns ju en Disney-film som heter Mulan. Handlar om kinesiska... Ja, ja det är ju Kina ja. Det. Ja. Ja, ja, ja. Så kan man säga. Ja, ja jag vet inte. Zelensky kan vi skita i och Jan Emanuel skiter vi också i. Jan Emanuel skiter vi. Ja. Rätt då bara faktiskt. Ja, faktiskt. Det är liksom inte mycket att ha. Jaha. Och ja, som sagt, Carl Bildt. Carl Bildt, ja. Han postar en bild på en staty där ett ansikte stoppar en pistol i munnen på så här. Ja. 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 Det tyckte han var en lämplig bild, ja. Ja, ja. Du ska föreställa Vladimir Putin det där också. Jaha, så det är jag, så det är. Ja. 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 Mm. Ja, jag vet inte. Nej. Man ska vara försiktig med vad man önskar sig. Jo du. Ja. Och det vet ju han. Det borde han veta. Så dyster, du har inte så mycket kul kvar då i så fall. Han har inte mycket att se fram emot. Ja. Ja, ja. Det är ju det. Alltså, ja. Det är inte så att jag önskar folk att ta livet av så här i år. Men enda anledningen till att han inte gör det är nog att han är för rädd. Misstänker jag. Ja. Men han har inget ska ju se fram emot överhuvudtaget nu. Ja. Nej. Nej. Nordkorea kanske har ett register någonstans. Nordkorea kan ha lite papper över business de har haft med andra länder. Så. Kanske de som var först med ambassaden till exempel. Till exempel, ja, precis. Alltså. Det vet man ju aldrig. Ja, det vet man aldrig. Men det är ju lite lustigt faktiskt att just Nordkorea och att svensk media då rapporterar om det, att han går in och säger att svensk NATO-medlemskap. Det är brist på ledarskap som förklarar ryska militära förluster enligt en rapport där enligt brittiska försvarsdepartementet. Rysk militära problem med att leda och kontrollera sina styrkor i Ukraina. Där fick man lära sig då på militära skolorna då att de var ju så jävla dåliga ledare, va? Okay. I ryskarna. De var inte som vi. Nej. Så här fritt tänkande och liksom... Nej, de var ju kommunister, det är klart. För helvete. Det är en brist på ledarskapserfarenhet alltså i de ryska ledarna. Resulterat i många högre befälhavare skickats ut till slagfältet. Ja, jag vet inte vad ska jag säga. Ja, jag vet faktiskt. Inte. Det är så jävla dumt. Man kan väl säga en brist på moral i de ryska leden har resulterat att många högre befälhavare skickas ut till slagfält. Så kan det vara. Det hade varit lite mer. Ja, det kan man ju säga. Sådär, men det måste man ju fan tänka ut någon gång. Alltså. Ja. Jaha, surprise, surprise då. Leadership, ledarskap igen då. Hos Joe Bidens desinformations... guru där, eller vad ska jag säga? Ja, det var ju det vi var inne på förut. Sanningsministeriet. Sanningsministeriet, överstenande. Och det finns kopplingar till Soros. Ja, liksom, precis. Alltså. Ja, det är inte så mycket att be för. Och då kommer vi här då. Här har vi Peter Englund. Ja, vi tänkte från början att vi bara skulle ta de här fyra artiklarna. Vi kan göra det nästa gång. På nästa. Då tar vi bara fyra stycken så kan vi läsa lite gamla stycken ur en bok. Liksom, sådär. Ja, det. Lite faktiskt. Vi sitter ju bara varva samma prylar hela tiden. Det är så. Och konstatera bara att nu är det snett. Och nu är det bara att säga det. Ja, men det lär ju visa sig. Antingen så är typ två gubbar på den här sidan det här bordet då. Mm. Vi är ju antingen helt jävlar ute och cyklar alltså i det mesta vi säger. Eller också så faktiskt har vi ju rätt då. Ja. Och då blir det här andra som pågår då blir det någonting helt annat då i så fall. Alltså. Ja, så. Ja, och vi kan inte göra så mycket mer för att liksom förklara det här fler
vinklar. Man kan ju säga så, titta här, nu är det så här. Så gott titta, kan, titta, nej. Titta, nu står det här att det kommer försvinna Israel liksom. Mm. Okej, okay. Men jag har ju sagt 37 gånger. Bara det. Liksom. Israel kommer och stöpas om. Och så vidare. Så från början då var det ju liksom lite spännande. För då var det ju många stycken, man, du är helt dum i huvudet liksom. Mm. Ja, sådär. Mm. Ja, ja. Tänk nu på vad som uttrycks av vem och med vilket möjligt syfte i tiden. Mm. Och det här är en artikel i Dagens Nyheter och det är alltså då den ständiga ledamoten i den svenska akademin, historikern Peter Englund, som uttrycker sig på följande vis då. Och ja, det kan man ju ha synpunkter på om, på fler sätt, men så här låter det i alla fall. Allt pekar på de flesta ryssar står bakom sin diktator och hans krig. Men kan Putins inhemska propaganda bli för framgångsrik ju mer upplöst och lögnaktig den egna propagandan är, desto kraftigare rekyl kan den utlösa, skriver Peter Englund. Och här kan man ju kanske tänka sig så här att man kan ju säga så här att allt pekar på de flesta svenskar står bakom sin diktator eller sin regim då. Ja, sin och regim. Vad de nu har och gjort för någonting. Och så vidare. Ja. Men kan Magdalena Anderssons inhemska propaganda bli för framgångsrik? Ju mer upplöst och lögnaktig den egna propagandan är, desto kraftigare rekyl kan den utlösa. Ja, det, alltså det tycker jag, alltså, som ständig medlem i svenska, han uttrycker sig så jävla dumt så liknande ingenting. Kan propagandan bli för framgångsrik? Ja. Och blir den det, desto kraftigare rekyl kan den utlösa. Men om den utlöser en rekyl, då är den inte framgångsrik. Nej. Är han idiot eller? Ja, jag sa ju att man kunde se lite olika på det här. Ja, det alltså, kan man, men det kommer mer. Ja, det var minst, det var fan inte den enda. Det var bara här, första men, ingressen stycket. Ja, visst vet du. Ja. Ja. En av effekterna av att leva i ett krigstillstånd är att det stärker och förenklar känslorna. Vi låter det vara så. Krig är också i mycket känslor. Vilja att räkna flygplan och robotkryssar och liknande är rätt lätt, men en armés känslotillstånd och ett folks vilja att kämpa är en undflyende materia, vilket ställer till det med alla försök att gissa utgången av ett slag eller ett krig. Stridsviljan är en utomordentligt viktig faktor. Inför invasionen av Ukraina var inte Putin ensam om att ta miste här. De flesta vanliga västliga militära experter trodde också att invasionen skulle vara över på några veckor. Men inte. I krig, sa Napoleon, står den moraliska kraften till den fysiska som 3-1, alltså i förhållande. Ja, det sa Napoleon innan de moderna vapnen kom. Och sen, sen en annan sak också. Så, Putin var den som hon tar miste här. Hur vet man att Putin tog miste? Vet han vad Putin tänkte eller? Ja, jag vet inte. Inför invasionen av Ukraina var inte Putin ensam. Nej. Jag har aldrig hört Putin uttrycka att han invaderar. Nej. Men jag kan ju tänka mig att alla som ser det som att han invaderar, det är klart att... Det men det är Englund sannolikt försöker göra med den här artikeln, det är ju alltså att man ska bara vrända på det 180 grader helt enkelt. Alltså man ska se det här med, man ska sätta in ordet Sverige och svensk. Ja, det går att göra lite här och där liksom. Ja, därav kommer att krig och propaganda är oskiljaktiga fenomen alltså. Hoptvinnade i varandra. Alla krigförande agiterar för sin sak. Allt annat vore inkompetens. Men inte alla parter är lika beroende av propaganda. Nej. Men man visste. Ja, men antingen har du opinionen med det, eller så har du inte det. Så det har vi visst det. Ja, det har jag hört och jag tycker det låter förnuftigt. Han har inte hört det vad det verkar. Alla parter är inte lika beroende av propaganda. Jag, alltså. Ja. Okay. Ja. Ja, Peter. Som sagt, moderna krig är vad det är. Det är de fan vad det är. Lika lite som, säg, belgarna 1914, finnarna 39 eller grekerna 1940 behöver dagens ukrainare tveka om varför de tar till vapen. Ja, hur det är egentligen med de här reguljära enheterna och deras verksamhet, det är tydligen någonting man får fråga Peter Englund om. Ja. Möjligtvis PM Nilsson kanske, precis alltså. Och
Ja, man kan ju bara konstatera det att de målar ut sig själva på ett sätt nu som inte leder till heder. Nej, precis. Det är inte mycket att ära och heder i andra hand på den vägen. Nej. Det är det inte. Ja, ja. Och liksom, alltså, det är också när du blir tvingad och, eller... Igen så hamnar man där så. Om han verkligen tror på det han skriver själv, ja, men jag beklagar. Ja, men precis. Ja. Om de ryska soldaterna slutar slåss, finns det inte längre något krig? Om de ukrainska soldaterna slutar slåss, finns det inte längre något Ukraina? En av Napoleons samtida, den kände preussiske militärteoretikern Karl von Clausewitz, han sa att en motståndares vilja att stå emot, att strida, kan bli ungefärligt bedömd utifrån styrkan på det underliggande motivet, och att kämpa för sin nationella existens är tveklöst en stark drivkraft. Och jag vet inte om jag riktigt har uppfattat det som att Ukraina inte är särskilt korrumperat. Nej, men så. Ja. Och då verkar det vara egen nytta. Ja. Ja. Det är det. Ja, ja. Ja, ja. Och vice versa. Och motivet till varför man slåss är oklart eller grumligt blir propagandans roll central. Jag skrev i samband med den USA-ledda invasionen av Irak 2003 att när själen är vaga, planen osäker och att målen svävande, så behöver man den energi som ryms i de stora guldpläterade orden. Man kan väl också säga så här, det var väl märkligt att han gav sig ut som tolk, gjorde sig själv till tolk för den geopolitiska utvecklingen då också. Ser vi ett mönster här? Kan det ha någonting med Svenska Akademin att göra dessutom, och den rollen som den här spelar som opinionsbildningsorgan? Det känns som att Peter Englund tar den uppgiften lite på allvar trots allt, alltså. Jag vet inte om det är lämpligt. Man skulle kunna tänka sig något mer neutral hållning, alltså. Så, alltså det, det här är, då, det är dåligt maskerat, om man säger så, det här, tycker jag. Ja, men som sagt, ja, detta kan vi se än tydligare i dagens Ryssland. Den ryska befolkningen är utsatt för ett propagandistiskt bombardemang nära nog utan motstycke i så mått. Att medlen idag är kraftfullare, kanalerna fler och räckvidden större. Tänk bara vad Josef Goebbels, Hitlers propagandaminister, hade kunnat göra av sociala medier. Detta nära nog fulländade redskap för manipulation, hets och spridande av lögner. Och utan att för den skull säga att han själv just håller på med det då. Det, ja, men ändå, han låter ju läsaren fundera ut det. Ja, men du är ju mitt i det nu, tycker inte det verkar lite dumt då? Allt pekar på att det ryska folk flertalet verkligen står bakom sin diktator och hans anfallskrig. Samtidigt som alla möjligheter till alternativ information stryps har Putins megafoner vridits upp så att nålarna slår på rött. Förra året lade ryska staten 5,4 miljarder rubel på sina olika propagandakanaler. Årets budget ligger på 17,4 miljarder. Det är en tredubbling. Detta alltså är ett utdelning. Exakt hur många ryssar som stödjer Putin är svårt att veta. Mer exakt. Över 80% säger en rysk opinionsundersökning och drygt 50% säger en undersökning gjord av London School of Economics, och det är ju ett bra ställe. Där har ju någon jävla Åström har väl gått där och en och annan lök i jävla uttaget, alltså. Ja, men sådär då. Ja. Men det här tycker jag, det här är lite såhär, alltså, men invänder någon, hur kan den genomsnittliga ryssen göra på detta viset? Lögnen är ju så flagranta. Vi har inte anfallit någon. Nej, det har de inte gjort på det sättet. Det tycker jag faktiskt inte. Nej. Ryssarna säger att de inte anfallit någon. Nej, men jag får hålla med då. Ukraina hade väl skjutit sig själva? Ja. Ja, exakt. Och just därför har inte Ryssland anfallit någon. Nej. Ryssland har gått in där för att försvara Donbass och grejer. Så efter att ha godkänt deras... med 8 jävla år höll Ukraina på och beskjuta Donbass. Men vem var det som sköt annars då? Var det ryssarna som anföll där också, eller? Peter Englund. Ja, men alltså... Ukraina styrs av nazister. Ja, jag vet inte om...
Kolomoisky och Azov-bataljonen och ja. Alltså nu är det ju det med nazism och nazister var i och här och så där. Det kan man ju då börja och sluta med nazister. Men när folk själva kallar sig nazister och springer runt och gör heilsnöja grejer. Ja men då kallar vi var överens. Vi behöver inte fastna i diskussioner om de är nazister. De är nazister. Ja. Vi godkänner dem som nazister liksom helt enkelt. Ja. Och det är klart om du har en hel jävla bataljon med sådana. Mm. Ja men det kan nog terrorisera ett helt land. Ja. Det är ju inga problem. Ja. Ja. Helt otroligt. Och hur kan folket då ej låta sig påverkas av den egna krigsmaktens stora förluster? Ja. Tänk vad det är. Kan det bero på möjligen då att de inte upptäcker dem? Kan ju bero på att Putin inte talar om dem eller att de helt enkelt inte finns. Det kan ju vara så. Man kanske inte läste västmedia. Det var ju liksom en sån grej som är liksom... Ja, den brukar anses som rätt helig att inte mörka det. För alltså stridsmoralen påverkas rätt dramatiskt när den egna ledningen ertappas med att ljuga om sina egna dödsfall. Ja, det är inget styrketecken. Ja, den senaste statistiken från den ukrainska armén säger att knappt 25 000 ryssar har dödats då. Ja, men de siffrorna måste vi av lätt insedda skäl vara försiktiga med. En äldre beräkning gjord av västliga underrättelseorgan säger att så många som 15 000 ryssar stupat. För att ge denna dödens bokföring något att mätas mot. Lika många ryska soldater dödades under den första dryga månaden av krig i Ukraina som under 10 års krig i Afghanistan. Under 20 års strider i samma land förlorade USA 2400 man. Och som sagt, de här siffrorna stämmer ju fortfarande inte trots att det var ju det vi var inne på förut med döda militärer och sånt. Ja, de hade 5000 vad kom vi upp till? 200 000 man och alla de här överstarna. Ja, hade sin brigad, precis. Ja. Alltså, Och liksom, ja. Men England ska den vägen vandra som PM Nilsson, det är bara så alltså. Jag undrar vad fan de har gjort. Alltså för att förtjäna det. Men det är inte bara en fråga om huruvida människor kan protestera. Det handlar även om i vilken mån de också vill det. Alltså många tänker nog att reaktionen på förluster är en linjär funktion. Alltså att ju fler som dör desto mer växer motviljan. Den historiska erfarenheten visar dock att förluster i förstone då kan få motsatt effekt. De förstärker krigsviljan. De ska inte dött förgäves då. Och kanske mera då vi ska ge igen, vi ska hämnas. Men det där klarar inte Englund av. Men bara fram till en viss punkt då tröttheten börjar breda ut sig. Då utlovade segrar uteblir, det saknas rimlig proportion mellan lidna offer och uppnådda fördelar. Då krigsmål visar sig vara en chimär, då tenderar krigsviljan istället att falla brant. De dog förgäves alltså. Ja, jag vet inte. Hur brant beror på olika faktorer. Det är kanske viktigast är storleken på det glapp som då uppenbarar sig mellan sken och verklighet. Och här kommer vi till den ryska desinformationen. Fan, jag läste och här kommer vi till den svenska desinformationen. Men jag läste fel stor ryska. Ja. Talande nog har samtidigt floden av desinformation rörande covid nästan torkat ut. Det antyder i vilken chockerande hög grad den varit orkestrerad från Moskva. Ja, men det har den ju. Vad sa Jerzys dotter? I början på det här viset. Det är ju antivaxinare. Det har allt det där hänger ihop. Antivaxarna? Ja, det var ju antivaxarna och rysk propaganda. Och rysk propaganda. Ja. Samma andetag liksom. Det sitter nog ihop på något vis det här verkar som. Märker liksom. Det verkar vara liksom samma tema. Ja, det finns liksom en röd tråd i det. Ja, alltså, det är liksom... Ja. Ja, men det var en tillfällighet alltså. Ja. Men det blir ju för jävla tråkigt då, om nu vi säger att det är så här som vi säger då, att det liksom sitter ihop allting. Ja, och sen visar det sig då att Peter Englund och PM Nilsson och så här, de är fulla i bajs. De är liksom, de behöver byta blöja. Ja, nej, det blir ju tråkigt för dem alltså. Nej, men eller hur? Alltså det är som... Och high stakes liksom. Jag kan väl säga som så här också liksom, att för min del, jag hade gärna haft fel. Men jag tror inte jag har det. Nej. Det hade varit trevligt om världen var bättre än vad jag beskriver den ofta.
Ja, men lite så. Ja, visst. Ja. Det hade varit jättebra. Att de här jävla idioterna på Mittuniversitetet då inte har tagit mutor till exempel. Ja. Till exempel. Till exempel. Mm. Men ja, så är det. Ja, det är ju sådär fantastiskt. Ja, ja, det där är ju lite konstigt alltså. Mm. Ja. I väst har Putins krigspropaganda haft föga framgång. Visst bidrar det att krigshetsande lögnmaskiner som Russia Today stoppas i väst. Samtidigt som de själva förbjudit Facebook, Instagram och Twitter och sådär. Alltså, de håller inte på med, de censurerar ju inte. Big tech. Nej, men det, du får läsa vidare. Ja. För det som står inom parentesen, det är så jävla dumt. Ja. Ja. Jävlar. Jo, men alltså... Ja, vi tar den ändå alltså. Ja, men det är man får den samla sig så alltså, man kan få ur de här dumheterna utan att Men kolla nu då. Ja. Okay. Det kan nämnas att även här lyckades Kreml i sitt fantasilösa övermod stoppa den egna handen i mangen. Mm. Ja. De tänkte uppenbarligen inte på att deras propagandaapparat nästan över en natt skulle bli av med rader av synnerligen viktiga webbredskap som Google Analytics och Facebook Domain Insights med flera, vilka förutom deras desinformationskampanjer har mycket svårare att hitta sina målgrupper. Oj. Ja. Man kan bara konstatera de här stackars ryssarna, de verkar inte förstå någonting om någonting när det gäller krigsföring. Alltså, vare sig militära delen eller propagandadelen. De är helt... Jag förstår inte hur de kan hålla på sig längre. Jag fattar inte heller det. Alltså, det är jävligt varför är de inte utsparkade i Ukraina redan? De verkar ju helt jävla inkompetenta. Allting efterblivna alltså. Efterblivna rent ut. Ja, och hela jävla hockey 70, 80, 90-talet där, alltså, när de hade det där bra landslaget alltså, så var det bara för att de inte skulle ge upp alltså. De måste få vara bra i hockey eller liksom. Men så men så kan det vara. Ja, men så för att de inte skulle bli ledsna. Ja, deras internet är mer av troll och bottar har visserligen styrts om till att sprida lögner om kriget, men effekten verkar än så länge vara försumbart. Talande nog har samtidigt floden av desinformation rörande covid nästan helt orkat ut alltså. Och det var ju det här vi pratade om. Ja, det kommer igen här alltså. Ja, visst. Ja, just det. Just det, den kom ju tillbaka den där. Han körde den två gånger. Mm. Just det, då sa vi pratade om det igår. Alltså. Mm. Ja, the usual suspects då, de här som brukar ställa upp i debatten och plädera för förståelse av Putin och Ryssland, har varit påfallande tysta av feghet eller av chock över kriget, må vara osagt. Ja, allt det där spelar roll. Huvudskälet till varför Putin förlorat det utländska informationskriget är dock enkelt. Via tillgång till en obruten ström av bilder och berättelser som är skakande tydlighet visar vad som pågår i Ukraina. Nästa stycke får jag ta. Ja, varsågod. Det. Och jag tänker byta ut ett ord bara konsekvent här. Samtidigt så är det uppenbart att den svenska krigspropagandan fungerar alldeles utmärkt på hemmaplan. Särskilt en något äldre generation svenskar verkar snällt lapa i sig allt som de inhemska tv-bolagen häller över dem dagligen och stundligen. Och när släktingar eller vänner hör av sig med bilder och berättelser som motsäger detta, så vägrar de tro dem. Tada! Ja. En få, istället för att sitta och irritera sig på hur jävla körkan är, så... Får man tacka för hjälpen. Ja, här påminns vi om något som Hannah Arendt sagt om den totalitära propagandan. Den moderna massan, skriver Arendt. Mm. Tror inte på någonting synbart, inte på den egna erfarenheternas verklighet. De litar inte på sina egna ögon och öron, utan bara på sina föreställningar som kan fångas av vad som helst som är på samma gång i sig självt, universellt och motsägelsefritt. Vad som övertygar massan är inte fakta, inte ens påhittade fakta, utan bara det system som dessa fakta antas vara en del av konsistent. För övrigt en observation som även hjälper oss att förstå fenomen som antivaxare och klimatförnekare. Han går all in. Ja. Och man kan ju tycka då... Och kopplar ni tillbaka då till ja, Jerzy Sarneckis och liksom hur man får ihop det här till att bli ett brott. För det, och den här dottern då som faktiskt säger samma saker nu då. Mm. Ja, och
Ja, det, men har man inte snackat ihop som det här alltså någon gång alltså? Aha. Jag tror de fick ett manus av någon. Så här. Ja, det skulle jag gissa på. Ja. Du är så misstänksam. Ja, man kan propaganda vara allt för framgångsrik. Ja, vi har erfarenhet från det första världskriget som säger så. Det var det första storkrig som bedrevs med hjälp av massiv statlig propaganda. Det har vi ju inte här i Sverige. Nej. För vi har ju ingen statlig på det sättet. Vi har ju, vi har ju diktatur, alltså privata intressen som styr staten. Ja, så. Men ingen propaganda. Nej, precis. Ja, Tyskland är ett bra exempel. Länge hölls hemmafronten någorlunda stilla med hjälp av en förening av skicklig propaganda och hård censur. Trots mot stegrade förluster och fördjupad ekonomisk nöd. Och även när kriget gick mot sin final 1800 trodde en del av befolkningen på den officiella linjen att Tyskland höll på att segra. Och nu ska vad är den officiella linjen i det här landet vad gäller kriget i Ukraina? Vad fan är det han säger? Ja, jag vet inte. Han säger ju innan till. De flesta västerländska bedömare tror ju att Ukraina vinner nu. Alltså, till och med tar tillbaka Krim ju. Ja. Och samtidigt så skriver han så här. Anna. Ja. Ja, då gör han ju det. Ja. Mm. Sen får man ju fundera då, vad fan gör det? Ja, men det är som jag säger. Jag tror att han är den här Arnaud där va? Och de härvorna som var kring det där alltså. Och det var väl så att England hade väl så mycket inte bara i burken där eller haft fingrarna i det var nog inte bara fingrarna i den här burken. Det verkar alltså. Det verkar som att de har haft fingrar både här och där och kanske mer än fingrarna. Ja, exakt så, tyvärr. Det ser ju så ut alltså. Ja, absolut. Det blir ju liksom inte riktigt snyggt det här alltså. Ja, antingen är det ju något åt det hållet eller så är han ju ren som nyfallen snö alltså. Fortfarande alltså när kriget i Ukraina gick mot sin final alltså, så trodde en stor del av den svenska befolkningen på den officiella linjen alltså. Att nämligen Ukraina att Ukraina höll på att segra. Den senkomna insikten om att så inte alls var fallet utlöste en kolossal besvikelse. En besvikelse som vändes till revolution alltså. Jaha, ju mer upplåst och lögnaktig den egna propagandan är, desto kraftigare rekyl kan den utlösa. Ja, det var det han började med liksom då va. Ja, och som sagt, en propaganda som utlöser en rekyl är alltså inte framgångsrik. Den kan inte bedömas som framgångsrik. Mm. En person som drog slutsatsen efter de här av erfarenheterna från 18 här var just Goebbels då. Ljug aldrig om sånt som går att kontrollera brukar han instruera sina underlydande. En annan princip han fastlade var att akta sig för att skänka hemmafronten falska förhoppningar. Putin och hans hejdukar känner inga sådana begränsningar. De ljuger hela tiden. Skamlöst, ohämmat, rutinmässigt. Jag är övertygad om att det kommer att straffa sig med tiden på flera vis. Det är jag med. Det är jag också. Jag är dock inte övertygad om att det är de som ljuger ohämmat, skamlöst och rutinmässigt hela jävla tiden. Och kommer straffas för det. Nej. Men den som gör det kommer absolut ångra det och straffas för detta. Det är inget snack om saken. Mm. Jag tror bara inte att det är Putin. Det var någon som den som nämnde sådär. Den som sa att han var. Ja, men lite så. Ja. En diktator använder lögnen instrumentellt som maktmedel, men lögnerna tenderar att med tiden att bli grövre, allt mer korrosiva och precis som korruptionen, kommer man in på den här också? Att äta sig allt djupare in i systemet. Mm. Nu är han inte liksom ute på ganska tunn is nu här, det har börjat bli farligt nästan va? Ja. Ja, och det handlar inte bara om att ingen vill bära fram dåliga nyheter i den allt mer ensamme mannen i Kreml, alltså. Vars plågade min tuggade läpp och lätt krampaktiga grepp om kanten på sitt skrivbord blir till en bild av en person som vägrar släppa sin idé om verkligheten. Kosta vad det kostar vill. I den villevalla av rivaliserande fraktioner, statliga och privata, som är Ryssland idag, undanhåller även olika grupper information från varandra och skyller sedan misslyckanden på andra, exempelvis säkerhetstjänsten FSB och den ryska krigsmakten. De grälar intensivt om vem som bär ansvar för fiaskot i början på invasionen. Vilken invasion, vilket fiasko, jag har aldrig talat.
Nej, jag vet inte vad de redovisar det? De här grälen då. Är det tidningarna? Ja, ja. De går ut och kritiserar. De ringer till varandra och talar om det. Utan de ringer till tidningarna och kör där. Ja, jag vet inte. Jag vet inte. Och dessutom om de nu kör som propaganda här om befolkningen. Då visar de väl inte att liksom FSB och ryska krigsmakten grälar. Ja. Det är det han gör. Ja, samtidigt är det i alla fall uppenbart då att olika nivåer inom de här grupperna då, säg armén, inte heller kommunicerar rakt öppet, vilket givetvis gör det svårt att invadera grannländer med full effektivitet alltså. Men nu ska vi väl kanske ändå säga så här, hur det här invasionsföretaget var ju som inte i något som helst reguljärt i sitt genomförande, det kan man ju inte påstå. Det var ju liksom inte. Det beror på att det är ingen invasion. Nej, liksom. Ryssland har inte uppfört sig som man gör när man gör ett invasionskrig. Nej, det är bara så. Det är liksom... Ja, bakom alla stora revolutioner finns det någonstans ett militärt nederlag alltså. Ja, och ja, vad ska vi säga? Ja, Englund han mal på här alltså. Ja, och det är rätt så... speciellt alltså. Och sen kommer han ju mycket sådär att han kommer på nattgammal is helt enkelt som lutar ordentligt här. Och jag vet inte, ja, propagandans flykt från verklighet till fiktion alltså, Evan. Ja, sannas. Det talar till ryssarnas bild av världen, sitt land och sig själva. De tror för att de vill tro. Mm. Och så vidare, så här håller han på alltså. Och jag vet inte vad vi ska... Jag tycker, det här är ett bra stycke. Vad händer om framgångarna ändå uteblir? Att omdefiniera överfallet på Ukraina från att vara en specialoperation på några dagar, absolut inte ett krig, till att istället vara en apokalyptisk kamp på liv och död är onekligen halsbrytande insatsen hör. Alltså, det där läser jag så här. Nu ska här media få det här kriget till att bli en specialoperation. Det är inte Putin som ska få sin specialoperation till att bli en invasion. Nej. Det är inte så. Det är precis tvärtom. Det är de som har hävdat att detta är invasionskrig som nu står inför uppgiften och får det till något annat. Och det är ingen rolig uppgift. Nej. Det glädjer mig. Ja, det är så. Grattis Peter. Ja. Där kan du stå. Ja. Jag vet inte riktigt. Ja, så nej, alltså han skriver ju bort sig hela tiden. Varenda meningen liksom. Och ja, vad ska vi säga? Men ja, vad skulle vi ta därifrån kanske? Människorna som i Wien 1914 jublade över kriget på den stora Ringstrasse var delvis samma människor som 1918 tågar fram på samma plats under banderoller som krävde fred och kejsarens abdikation. Abdikering heter det väl? Abdikation. Ja, okej. Okay. Jag ska inte grälla för mycket. Nej. Jag måste ju kunna någonting. Fan. Ja, men alltså. Ja, men jag för det är inte bara insikten att offren varit förgäves utan att de själva blivit duperade som sätter människor i rörelse. Alltså att man ska förstå att man har blivit lurad. Och en sån här artikel som Peter Englund, som är det finaste Sverige kan visa upp då enligt systemet i de här sammanhangen. Den är ju lite lätt provocerande, skulle man kunna säga, för den som orkar sitta still och tänka efter. Och därför ligger den alltså på en söndag när folk har tid att läsa. Jag kan säga som med all säkerhet att den här ställer till mycket... mycket sämre tillvaro för den djupa staten. Ja. Det gjorde absolut, den absolut. Ja. Alltså. Absolut alltså. Och det är alltså, jag är inte otacksam och Peter. En del av vreden springer också ur att nederlaget tvingar dem högst motvilligt att ge upp något av sin dröm om världen och sig själva. Alltså människor kommer att tvingas släppa sina egna känslogrundande värderingar som är en annan formulering som de kommer att bli tvungna att förhålla sig till verkligheten på ett mer verkligt sätt. Världshistorien är optimistisk, utbrister med karaktäristisk cynism en av personerna i Musils roman. Den beslutar sig med hänförelse för det ena och först senare dess motsats. Och ironiskt vill jag tillägga, det finns inte ett enda anfallskrig i modern tid som har slutat
som angriparen föreställt sig. Nej, men det kan väl stämma kanske. Ja. Och det anfallskriget jag ser där i Ukraina, det börjar alltså med Ukraina börjar beskjuta Donbass. Ja. Det och det kommer inte att sluta så som de hade tänkt när de började skjuta. Nej. Det är helt jävla säkert. Så. Ja. Ja, jag vet inte. Det är ju liksom lite udda där. Något. Jaha, och homorättstrudelutten där. Han passar på att förolämpa. Ja, det gjorde han. Ja. Han har ju varit en stolt. Han gillar ju regnbågsflaggor det här. Jo. Men plötsligt så var han... Ja. Ja, men hela hans påbrå och allting. Alltså. Ja. Alltså, det där är ju en filur alltså. Det... Undrar vad fan han har haft för liv alltså. Ja, nej. Ja, och så kommer vi till nummer... Självbildsrevisionen, ja. Precis alltså. Nummer 3 i kvartetten. Det stora vemodet rullar in skulle man kunna säga också som morgon. Det skulle man, det passar till den här. Ja. Mm, bortom debatten om säkerhetspolitik och hotbilder rör stundande NATO-inträde något berör... berör skulle du säga. Det är stundande NATO-inträdet något minst lika känsligt den svenska självbilden. Är det dags för Sverige att bli ett normalt land nu? Alltså plötsligt händer det. Sverige håller på att bli ett alldeles normalt land. Ett europeiskt land bland andra med ungefär samma bekymmer och förutsättningar. Frågan är om det sannolika NATO-inträdet slutligen tar död på den seglivade idén om Sverige som ett slags undantag. För bortom frågor om säkerhetspolitik och hotbilder rör den pågående NATO-debatten också något som minst lika känsligt, den svenska självbilden alltså. Den här självbildsrevisionen som vi pratar om. Då, föreställningen om vilka vi är och vilken roll vi har på den här jorden alltså. Inte mindre än 3 stora typiskt svenska idéer, en del skulle säga illusioner, riskerar nu att krossas. Det är alltså inte jag eller Conny eller någon sån här som har suttit och författat den här. Nej. Utan det är en artikel i Svenska Dagbladet. Alltså. Irene. Ja. Mm. Och den ena handlar om ett alliansfritt Sverige som en god och oberoende kraft i världen. En som kämpar för fred och nedrustning av kärnvapen. Att gå in i NATO, skriver Maria Schottenius på DN Kultur alltså. Vore att arkivera en framgångsrik tradition av alliansfrihet, att glömma den stolta roll som Dag Hammarskjöld, Harald Edelstam, Alva Myrdal, Hans Blix, Rolf Ekéus och andra fredsförhandlare haft på världsscenen där Sverige kunnat agera i kraft av vår fria ställning. Hon skriver att hon bävar inför tanken på att Sverige i skräck och brådska slänger bort sin självständighet. Ja, alltså när hon skriver att glömma den stolta roll, vad hon egentligen borde ha skrivit, att gömma den stolta roll. Och så jävla stolt i den rollen. Inte. Nej, det är med svensk neutralitet alltså, genom historien och vad vi har använt den till. Ja. Precis alltså. Men man får ta det för... Men hon har ju rätt i det hon säger. Liksom, så många har ju de här idéerna om att vi är en liten jävla fred. Jag menar, jag vet ju själv, du är ju årsbarn liksom, växte upp. Så när man växte upp, Sverige var ju fredsduvan i världen. Ja. Vi åkte runt och medlade överallt liksom. Ja. Och hej och var så jävla snälla och duktiga. Ja. Neutrala och fina. Ja. Den andra idén om Sverige som nu står på spel handlar just om självständighet i en vidare mening. Att Sverige är sin egen lyckas smed, ett land som går sin egen väg och finner unika modeller och lösningar som under coronapandemin. Då många tjusades medan andra förfasades över att vi gjorde på vårt alldeles egna sätt. Det är som Per Svensson har påpekat en... exceptionalism med gamla aner. Redan på 1800-talet konstaterar filosofer Kristoffer Jakob Boström hur förundligt rätt allting är i Sverige. Det handlar om att äta kakan och ha den kvar som inställning, och det är knappast hållbart i längden. Nej, alltså den är ju bra på det sättet, den här artikeln. Ja. Det är ju inte som Englunds artikel där man liksom bara skriker rätt ut. Nej, men vad fan! Ja. Det är ju den tredje här, den rör Sverige som en demokratiskt föredöme där viktiga politiska beslut har folklig förankring och föregås av långa debatter. Att stressa fram ett NATO-beslut är ovärdigt, skriver Aftonbladets kulturchef Karin Pettersson. Hon kritiserar Socialdemokraterna för en skenprocess och menar att den stora frågan behöver få ta tid och diskuteras brett i kretsar även utanför det säkerhetspolitiska etablissemanget. Och
det är ju liksom mycket snack om kulisserna hela tiden här. Alltså. Men eftersom kulisserna ändå utgör bilden av verkligheten för många människor. De ser liksom inte bortom de här. Och det är ju liksom det vi kommer fram till i det här. Det handlar om självbildsrevisionen. De kommer få släppa de här frågorna rakt av. Alltså. Det finns inte en känslogrundande värdering som lever kvar i det där sen. Kommer vi få inse att kulisser är vad det är bara, helt enkelt. Va? Det var aldrig verkligt. Det var bara ett jävla skådespel. Ja. Faktiskt. Sen att det var ett skådespel på fullt allvar så liksom, men det är en annan. Om det är bra eller dåligt med att de här tre idéerna om Sverige kan gå förlorade och med ett snabbt NATO-inträde finns givetvis olika uppfattningar om. Men när det gäller alliansfrihet är frågan om vilken utsträckning det ens är en realitet idag, givet Sverige redan nära, har redan nära samarbete med NATO. Alltså. Och studien Sweden and the issue of NATO membership då som från 2019 lyfter fram den paradox som har präglat den svenska politiska retoriken och opinionen. Föreställningen att vår alliansfri och en partner till NATO på samma gång. Faktum är att en fjärdedel av svenskarna i SOM-undersökningen 2015 uttryckte stöd för både NATO-medlemskap och militär alliansfrihet. Det handlar om att äta och kakan har den kvar då som vanligt. Och det här är inte hållbart i längden. Och vad det här är för någonting egentligen i grund och botten är någonting som har att göra med det kalla kriget och där vi har så att säga orkestrerat och regisserat det här från de företagsintressehåll som har legat bakom då i enlighet med vad vi har pratat om på alla föreläsningar. Nu ser vi hur det här spelar ut sig i svenska medier som är tvungna, de har redan tagit jallarhornet nu så att säga. Det här gjorde man via algoritmerna, det är dolt alltså i grund och botten. Och det vände i lördags då enligt vad som var sagt då. Tidigare. Det ser ut så på de här texterna ungefär att det är så. Ja. Och det, nu kommer det gå mycket fortare. Ja, det blir ju en given konsekvens av det. Även idén om ett självständigt annorlunda Sverige liknar en dröm mer än verklighet. Sverige är som bekant redan sedan länge medlem i EU. Kommer EU in i den här som är, av någon anledning som är helt obegriplig. Ja. Ja. Djupt inbäddad i ömsesidigt beroende. Också coronastrategin anpassades allt eftersom till omvärlden. Ett NATO-medlemskap skulle gå i linje med en utveckling som pågått länge. Där Sverige allt mer agerar som andra västländer. Ja, och det här handlar ju liksom om den djupa staten i de här västländerna och även i öst då. Ja. Men det mest svärtsamma i NATO-processen är nog hastigheten och hur detta försvårar demokratisk förankring och eftertanke. Stämmer det att säkerhetspolitik inte lämpar sig för en bred folklig politisk debatt? Är snabbheten nödvändig givet världsläget? Finlands agerande och enda möjligheten? Eller möjliga säkerhetshot. Kanske. Kanske. Ja, precis. Säkert är att det nu föds nya drömmar om Sverige. Om trygghet och gemenskap. Begreppet säkerhetsgaranti börjar få samma magiska klang som förut alliansfri. Ja, för trygghetsnarkomaner är, så, är det ju bara som precis, ligarna. Alltså, men om svensken blev lite mindre skitnödig genom att granska sig själv lite mer noga så skulle det här faktiskt gå hur bra som helst på en gång. Ja, hyfsat jävla fort faktiskt. Det. Ja, och, men om svenskar fick välja så skulle vi nog helst vilja ha utfästelser om säkerhet utan att för den skulle behöva förplikta oss till att strida för andra NATO-länder. Trots tal om världssamvete tenderar frågan, vad får vi ut av det här? Ja, det ligger närmast i hans för svensken då. Mm. I slutändan kan det vara klyftan mellan idéer och verklighet som blir Sveriges främsta kännetecken. Att landet normaliseras i praktiken men förblir ett undantag i sinnet. Att vi är och gör ungefär som andra men ändå tror oss vara lite för mer och annorlunda. Hur djupt rotade föreställningarna om landets utanförskap eller snarare ovanförskap är skildras av Per Wirtén i boken Mitt hemland, ett utanförskapsområde som kom i höstas. Även om EU-samarbetet numera har brett stöd är det knappast fråga om något brinnande engagemang från svensk sida. Och det kan bli, ja, det kan bli med NATO så som Wirtén beskriver relationen till EU. Som om kroppen tagit ett språng men själen står kvar. Mm. Som sagt. Ja, alltså jag... Ja, den artikeln kan man ju bara läsa. Och fundera lite så här. Det, ja. Det är liksom... Ja. Ja.
Och som sagt, Ghost in the Machine då. Mm. Ja, det handlar alltså om den här Sting-operations, eller det här Sting-operationsbaserade folkbildningsprojektet. Mm. Det här. Det är filosofisk psykologi det här handlar om. Hur man har tänkt i de här sammanhangen. Och man har kontroll på de här datorerna. Ja, mamma. Det har man haft hur länge som helst. Man kan säga, när Kina hade den starkare kvantdatorn, då var det som det var. Mm. Mm. Var det som det var? Ja, alltså när den, ska vi kalla den goda sidan då. Mm. Fick den starkare ja. Då? Eller de, det är inte ens så starkare, de kan vara likvärdiga, men när bägge visar samma. Mm. Ja, då är det så. Då är det så. Ja. Då behövs det inte så mycket mer. Så. Nej. Ja. Faktiskt. Jaha, och vad ska vi säga i det här? Ja, så här långt. Jag vet inte. Röstfusket i USA, det är ju, så att säga, man har fångat in allting som behövs. Ja, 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 och nu ska det ju liksom bara visas upp. Alltså. Ja, 2000 mulor är ju bara början. Ja. Och det är som... Mm. Och det som kommer från Ukraina sen via Starlink och de här grejerna, det är så mycket så det är inte... Ja, det går inte att beskriva knappt. Ja, ja, som sagt. Och det kommer vara information som ställer till det mycket i huvudet på folk. Ja. Så är det också. Ja. Den kommer skilja sig helt enkelt en hel del från... Mm. Och då kommer den här... självbildsrevisionen, alltså den svenska självbilden. Det. Det är ju det liksom. Så är det. Men vi får ju tacka dem för att de använder våra ord. Det blir så, det alla, liksom, så blir det inte krångel där, va? Utan behöver liksom ingen översättning. Nej, det är bara liksom, ja, det där känner vi till. Ja, ja, ja. Det är de känslogrunderna, värderingarna. Vi vet. Perfekt. Alltså. Ja. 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 Länderna som vägrar nobba Putin. Ja. Ja. I alla fall, jag tror det har med Mell att göra det där, så vi hoppar helt enkelt. Jag vet inte, vad känner du? Ska vi köra på varv till? Eller? Nej, fan, det känns som jag är ganska bra ifrån. Dessutom, jag måste iväg snart, jag ska tatuera mig ikväll. Så. Ja, då så. Med det då, Conny. Då så tackar vi för visat intresse idag. Det gör vi. Och vi hörs senast på onsdag i det här. Mm. Och vi får väl tillönska härskapet en trevlig måndagkväll, helt enkelt. Så återkommer vi som sagt senast onsdag. Hej! Ha det bra!